Kära vänner, planetens genom tiderna största folkbildningsprojekt rullar vidare. Ditt hän som det lutar. Allt fler börjar förstå att mycket, för att inte säga allt, har varit i säck innan det kom i påse. Och dagen till ära skriver vi den 10 maj 2021. Och då är det dags för ett måndagsmys. Se där ja. Ja, vi har först att tacka er för vad ni gör och allt ni engagerar er, och det är det som det här spelar den avgörande betydelsen för, alltså. Det är folkbildningen, det är människor som måste engagera sig. Det duger inte att bete sig som vi har gjort under de senaste hundratalen år. Så där, det är liksom inte tillräckligt. Det finns människor som är villiga att dra fördel av det oengagemanget, helt enkelt. Men vi har ju den fördelen nu för tiden att vi har ju ett teknologiskt utvecklingsklimat som medger att vi faktiskt kan få information och ta till oss information om vi bara är villiga. Och ja, som sagt, tack för att ni följer kanalen, tack för gåvor på Swish och Patreon och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se samt att ni följer Telegramtjänsten. Det är ju ett... ja, en takt på utvecklingsförloppen som är rätt så dramatiskt, måste man ju säga. Och nu har vi kommit dithän att nu kan man se öppet hur de här olika perspektiven korrelerar i sekvenserna. Och utifrån det då dra slutsatsen vilken medvetandenivå som måste ha förelegat för respektive part i det här. Och det handlar ju alltså om de intressen som motverkar den djupa staten som entitet, och det handlar om den djupa staten som ska exponeras i ljuset av verkligheten för att människor ska förstå att mycket av vad de har gjort själva saknar faktiskt mening och betydelse för att skapa en förändring, utan vi har alla levt i en slags kuliss då. Och det är ju bra att det går som det går, och de svenska medierna är nu tvungna att verkligen ta bladet från munnen och förklara sin egen, ja vad ska vi säga, sitt eget tidigare ställningstagande, kan man väl kalla det för. Och det är ju rätt så tacksamt faktiskt, och det beror ju på att vi befinner oss i den position inom den djupa staten som det här landet faktiskt befinner sig. Vi har fått lite, ja, så att säga, frågor och snälla bedjanden om att prata om monetärmekanik. Och ja, det är ju ett mycket trist ämne, helt enkelt. Och är ju inte sådär jätte, vad vi ska säga, mycket kvar att älta om då. Utan det här med att pengar skapas genom att bankerna bokför en skuldsedel som vore en inlånad monetär tillgång, alltså riktiga pengar, alltså så. Och den här skuldsedeln eller depositionsbeviset då, så när de skapar de här pengarna så är det i samma ögonblick på en låntagares konto som de här bildas då. Och det där är ju ingen sådär jättekomplicerad process i sig. Problemet med det här, det är ju att det här drar med sig ett räntebelopp på det här nominella beloppet. Och det här räntebeloppet ligger ju utanpå det skapade beloppet. Och det i sin tur gör ju då att det här måste hela tiden växa. Det måste vara tillväxt i systemet, alltså en skuldtillväxt. Därför man måste kunna försörja de här räntekostnaderna. Och till en början fungerar det ju så att bankerna tar ju så mycket betalt de har skam i kroppen för att ta då. Och det är ju inte så lite. Det är ju ganska mycket de kan ta då. Och det har vi alla sett då under våran levnadsbana, så har vi ju sett hur räntenivåerna har gått ner från, ja, så att säga, på, om vi ska säga på 80-talet då kanske, eller så, från ungefär 20% och nu är nere på, ja,
ja, söder om två i vissa fall då. Och det kan man ju tycka är lite märkligt. Då kan man ju ställa sig frågan, då är det verkligen så att bankerna inte vill tjäna pengar längre, eller är det här, vad är det för någon åkomma som gör att de beter sig på det här viset egentligen? Och det är ju det att det går inte längre helt enkelt. Det är för höga räntekostnader ackumulerade i ekonomin, och den reala ekonomin, den klarar inte av att växa i samma takt hur länge som helst. Och efter den punkten när den reala ekonomin inte klarar av att växa lika snabbt som kraven från den finansiella delen drar med sig, ja, då är systemet skuldmättat och för varje enhet, ny enhet pengar med sig mer finansiell belastning än vad den tillför produktiv nytta då. Och det här tror jag vi har gått igenom så många gånger, så det är väldigt liksom svårt att vända på det här fler gånger och på fler vinklar eller sådär. Men jag föreslår att ni kan ju titta på begreppet skuldmättnad på bloggen där, så finns det ju, ja, det vet jag inte hur många sidor det är, men det är otaliga i vilket fall. Det har skrivits hur mycket artiklar som det här, om det här som helst under alla år. Och det är ju själva fundamentet i det här, hur pengar skapas och vad pengar är för någonting. När man väl har passerat den här skuldmättnadspunkten, då så att säga, växer ju så att säga, den finansiella belastningen av sig själv. När man har börjat att låna för att betala räntan på för tidigare varande lån då har ju så att säga det här gått rätt så snett. Och det är ju den punkten man märker det på då, därför att där särskilt börjar ju då den här räntesänkningen ta vid, då börjar det bli mer och mer panik ifrån den så kallade centralbankens sida. Centralbanken är ju alltså en kosmetisk kuliss som på något vis ska göra gällande då att man, ja, styr det här med penningpolitik och så vidare. Det är ju så att bankerna lånar ju ut pengar om de kan och vill, eller rättare sagt om de vill. Ja, de vill helst inte dra på sig några kreditförluster, men det här är ju liksom, det är bankerna som styr, det är inte någon centralbank som bestämmer det här, eller det är en ren kuliss i de här sammanhangen då. Och i någon mån så är det ju också en styrfunktion för att inte det ska komma som uppkäftiga banker och tro att de kan liksom göra lite som de vill i de här sammanhangen. Det går ju inte så där för sig. Den djupa staten är så att säga ganska noga med att hålla fålarna i sin folla. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det finns ju en rad olika aspekter på hur det här har uppenbart, men jag menar det är, jag ska säga, Bank of England-chefen för några år sedan där, han, Mervyn King, han sa det ju rakt ut, det finns ingen mekanisk koppling mellan de penningpolitiska verktygen och bankernas utlåning, det finns ingen, det är alltså inte alls så. Det är den här, ja, Åsa-Nisse-figuren där, han är ju alltså en kille i förtroendeskaparbranschen helt enkelt, liksom en liten säljartyp helt enkelt, fast han ser ju lite torr ut, så han ser pålitlig ut, han ser inte alls ut som någon sån där slicklirare som, ja, är ute efter cashen liksom. Nej, tvärtom, det är viktigt det här ska se ut som att det är någonting helt annat än vad det, fast egentligen är det samma gamla tramsiga jävla kuliss hela tiden alltså. Ja, och det är bedrövligt helt enkelt. Jag tycker att det är monetärmekanik och covidioti börjar hamna på samma intellektuella nivå ungefär i det här. Och det är ju inte så att de här två saknar samband då. Alltså, covidiotin är ju någonting som man har tänkt att använda då för att förklara det här ekonomiska haveriet, och så man slipper återigen då förklara att det här har man ju faktiskt veta om skulle komma. Det är ju jättekonstigt. Och problemet är alltså den här överskuldsättningen. Och sen kommer då en massa olika idéer om det ska vara guld och det ska vara, ja, krypto och det ska vara det ena med det andra. Och det är som sagt, återigen, de här grejerna bygger på förtroende. Varken mer eller mindre. Det är ju historien om Midas. Mycket, det är något man upplever, har ett värde och det har inget egentligt värde på det viset. Alltså det har inget livsupprätthållande värde, guld till exempel.
Det finns inget sånt i det. Och det här med värde är ju någonting som är, ja, det har med våra värderingar att göra helt enkelt. Och redan där förstår vi på ordet att det är någonting som vi är snett på bollen med i förhållande till. Samma med det här begreppet ägande kontra begreppet kontroll. Samma sak där. Det är ingen liten hjärntvättmaskin som har varit igång under de här antal hundra åren. Det är alldeles säkert. De har lagt ner sin tid på det här. Helt säkert. Och det fungerar ju det här systemet så länge folk tror på det. Så är det. Och inte förstår vad det här egentligen är för någonting. Och det är ju så att säga mänsklighetens garanterat största bedrägeri genom historien. Och det går ju åt en del folkbildning då för att få de här klorna att släppa. Helt enkelt. Då kan man väl tänka sig att de som håller kvar i det här är mindre benägna att släppa sina känslogrundade värderingar, och det har sin grund i då en, vad ska man säga, i grund och botten är det självförakt, men vi kan väl säga så här, girighet är en bra grej i det här, men det å sin sida har sin grund i den här, ja, bristande självbilden eller självföraktet då. Och ja, vad ska vi börja någonstans? Vi kan börja i USA. Det är ju lite pingpong i de här olika delstaterna, och Arizona har ju som sagt en ledande roll i de här sammanhangen, precis som vi har sagt. Och det kommer en massa olika information därifrån, ja, i och för sig i samma riktning, men man kan säga så här också. Som vi sa inledningsvis här, det bygger det här nu på att skapa en optik som människor förstår i det här. Och nu så ser man att den här optiken börjar komma på plats hela tiden. Och det man också ser att varje gång det kommer så att säga någonting som upplevs motverkande, så kan man ganska raskt konstatera att argumenten mot motargumenten kommer nästan som de har väntat på det på något vis. Och det har man naturligtvis. Det här är planerat. Det här är planerat så ända in i helvete. Det har varit i jättesäcken Arne innan det kommer på sig. Det är en lång planering, som sagt. Donald Trump, han blev inte president i USA 2016 eller på vandra valet och tillträdde då januari 17 utan att ha en planläggning. Och det kan vi se idag, och vi kan ju i alla fall konstatera att, ja, någonstans kring när kriget i Syrien började så var det här nog rätt så långt gånget i planeringen. Och det kommer vi fram till senare idag. Och när det gäller då de här Maricopa County och de här, det kommer vi tillbaka till flera gånger, då kan vi konstatera då att det är alltså inte lämpligt att inte ha tillgång till lösenorden till Dominion-systemet. Då har man ju så att säga leasat ut det där till privata intressen, och det kan man ju försiktigt sagt säga är hyfsat olämpligt ur ett demokratiskt perspektiv. Det förstår alla. Den optiken är uppenbar. Så får man inte göra. Och det finns det vallagar som reglerar i det här. Och där någonstans kan vi ju konstatera att det kommer att bli väldigt tjurigt kring det här. Den här svenske mannen som förhörs om 11 september har naturligtvis en massa kopplingar då. Och ja, vi har svenska kopplingar till Saudiarabien i parti och minut och kubik. Helt enkelt, det är gamla historier det här, och det här går ju i sin tur tillbaka ända till 1920-talet och ännu längre bak också. Det går bak till Sykes-Picot-doktrinen, Balfour-deklarationen och så vidare. Freden i Lausanne och det här som vi har tagit många gånger. Och den här historien om den 11 september är ju vad den är. Det är en falsk flagga där det finns inblandning av inhemska underrättelsetjänster och därmed också det internationella underrättelsetjänstkollektivet. Ja, den mediala kampanjen som fördes kring det där var ju givetvis koordinerad. Det gick ju så där med en del saker som, ja, det föll lite byggnader lite för sent och sådana här andra penibla
tilldragelser. Men det kan vi ju kanske lämna därhän, för nu får vi nog hålla oss till den mer hårda tekniska verkligheten. Men där kan man ju säga, så där finns det i alla fall klarlagt att de där föll inte rakt ner i sitt eget avtryck utan att få lite hjälp på traven, och den hjälpen bestod inte av några flygplan och flygbränsle. Så var det inte. Och där har vi, som sagt, där har vi Rudy Giuliani, och vi kan nog utgå ifrån att han kommer tillbaka i den frågan och att han har försett sig med uppgifter som både skyddar honom och gör den skadare ska göra på den djupa staten och dess verksamhet. Det kommer att visa sig, och vägen in i det här kommer ju att bli Saudiarabien som det ser ut, och där har vi då Bandar bin Sultan, och sen har vi Al-Amoudi här, den halvsvensken, den primsvensken där, som är en sån där miljardärsmarionett han också, såklart. Men, och historien bakom det här finns ju nedtecknat på bloggen i 100 gånger eller sådär. Ja, och det är bara att googla på det också. Och det är bra om ni försöker sätta er in i det här, för det här kommer att bli vad det blir. Och då är det bra att känna till det så man förstår varför, helt enkelt. Jaha, och RFSL har väl stacklet på, kan man säga. Och det är kritik mot att transperson kan få OS-plats, och det är väl rätt så lämpligt, va? Det är väl liksom ingen bra grej att en snubbe i supertungvikt helt plötsligt ska bli brud där då och tävla mot dem i lyftning, va? Det verkar ju liksom rätt så kalanka, helt enkelt. Det är ju så. Det är lite för mycket skillnad i massa och så vidare, och byter man kön då när man vill det, eller hur fan fungerar det där egentligen liksom? Det är ju ändå så, de har tränat hela livet bara för att åka dit och bli stryktjejer då, eller vad man ska säga. Det verkar ju lite tokigt kanske. Och det här RFSL är ju naturligtvis en gammal socialpsykologisk ingenjörskonstföreteelse. Den är gjord för att skapa politiska opinionsbildningsrörelser i det här. Det är en svensk uppfinning. Det är den företeelsen som också har skapat det här Planned Parenthood, som pysslar med fosterhandel på stor skala, i stor skala globalt. Och ja, paret Myrdal i de sammanhangen är ju ganska väl bekanta, skulle man väl kunna säga. Det är ju inte så svårt att se. Jaha, och vi kan väl säga som så att opiumkrigen börjar komma upp då i på Sputnik till exempel, och det är ju lite intressant då hur man då säger och jämförs med G7 och vilka länder det här är egentligen då. Nu har det blivit lite förändringar i länderna i Europa då, och i förhållande till när opiumkrigen var då, sådär, så att det må ju vara, men i övrigt är det ju samma då ungefär. Det är de gamla ostindiska kompanierna som är frågan, och det är ju 1800-talet som vi har slagit en, eller dragit en lans för under senaste mysen så här, och de här, ja, den här revolutionerna man ställde till mot kungamakten, och man införde grundlagar och det här, det är ganska bra att känna till också. Och det är samma mönster som vanligt, och det är ju, man kan man ju säga, är rätt i de riktigt vida perspektiven och djupa då, med de långa tidshorisonterna eller djupa tidshorisonterna, det är en sak. Men nu börjar det också bli så här lite, de lite enklare förhållandena, man tar till exempel, ja, om vi ska ta då paradexemplet Ericssons förehavanden över tid under 1900-talet, kan man säga så här, till och med på 2000-talet kan man ta, så ser man ju faktiskt hur det här har utvecklats och varför. Det är inte så här jättesvårt. Det kan man göra genom att bara, alltså, så här, korstabulera information i mainstream-media, eller i den prestituerade delen av medielandskapet. De äger direktivstyrda opinionsbildningsmedierna också då. Och det innebär ju någonstans också här att nu börjar man ju på internationell skala då komma fram till att det här har någonting att göra då med de här gamla ostindiska kompanierna och den verksamheten som de bedrev, och de strukturer som de förde med sig i form av underrättelsetjänster och de här vidare
avarterna. Det är ju lite trevligt faktiskt, och vi har ju det här Ostasiat då, som skapades 1907 då i Göteborg, och de intressena som låg bakom den tillblivelsen. Och vi har då en Gustav Oskar Wallenberg som var då handelsresande i, var han inte, han var den första västerländska diplomaten i Ostasien där, och som skrev det här, förlängningen på de här gamla opiumavtalen då, väldigt gynnsamma då, så här då. Han hade, när han skrev det här, han hade ju passat på att bilda ett litet rederi innan då, och det är det här Ostasiat, och det är bara att googla det, eller söka på det också på bloggen, så kommer ni att se vad det är för någonting och hur det här är upplagt. Det är inte heller jättesvårt, och så här har det hållit på. Samma modus operandi, samma figurer, olika kepsar från Sjöqvist-varianterna. Och nu har vi kommit fram till det här när historien går ihop, va? Och då har vi en riksbankschef som ser ut som Åsa Nisse. Det är precis därför bara. Typ, ja. Och det är väl... det är lite märkligt egentligen det här med president Carter och Nobelpriset. Ja, det ska man väl kanske tänka på i det här. Det har inte funnits så där väldigt mycket presidenter som egentligen har gjort vad de har givit sig ut för att vilja göra, om vi säger som så. Det är ju därför att kunna fortgå det här. Det är ju samma sak här i Sverige. Det spelar ju liksom ingen roll vad man röstar på egentligen längre. Det har det aldrig gjort i och för sig, men nu är det väldigt uppenbart. Och när Ulf Kristersson skriver som han gör nu här förleden något dygn sedan, då är det ju som det är, va? Och nu görs det tydligt så alla ska se vad egentligen det här är för någonting som sker. Det är optiken som det här handlar om. Alltså folk måste förstå, de måste se vad det här är. Och vi är framme vid den punkten nu där det här börjar synas helt öppet. Och det är lite fantastiskt, det måste man ju säga. Och till vad som inte är så fantastiskt, det är hur otroligt få, så att säga, rörelser det finns som försöker beskriva det här på det viset. Det är ju liksom ingen tillfällighet, om man så säger. Alltså att, ja, vi ska komma tillbaka till det, men att det här åtalet till exempel mot Ericsson-cheferna kommer just nu. Jag menar, den här utredningen, det här överenskommelsen med Ericsson här, det skedde ju 19. Det är ju lite sådär. Ja, det innebär ju att då SEC och IRS, de hade ju liksom hållit på med den, de började inte veckan innan, eller? Nej, innan, så att säga, förlikningen med Ericsson. Och där man, så att säga, dessutom såg till att man fick kontroll över Ericsson i 3 år. Och det innebär ju att under de 3 åren har man ju tänkt att, så att säga, städa i det här på ett sätt som... ja, är bättre för framtiden helt enkelt. Och det här i sin tur kan man ju leda bakåt då i, med Donald Trumps presidentskap då, när han skrev den här exekutivorden om valfusk och sådär. Och man, när man gör så här, då måste man nästan vara lite svensk om man inte ska förstå att det här är ju planerat sedan jättelång tid tillbaka. Absolut jättelång tid, och dessutom är det koordinerat. Det är så bara. Det är ingen som sitter och gissar och tror och bara skjuter från höften. Och varför de här lögnerna faktiskt har gått hem, det är därför att inte tillräckligt många människor har tillräckliga begrepp om vad det här handlar om och hur det här spelet spelas. Det är det som har gjort det möjligt. Jag menar, det gick att lura folk med Tor och Freja en gång i tiden. Det gick hur bra som helst. Gick Oskar så var det Tor som åkte vagnen liksom. Det efter ett tag så började folk förstå att det kanske hade med det här åskfenomenet att göra då liksom. Eller, och det var kanske inte just så mycket beroende. Det kommer vi faktiskt, kan man nästan misstänka, kom med eller utan den här Tor-individen. Jag menar, det åskar ju ändå liksom. Ja. Men som sagt, religioner är ett styrmedel för människor och har alltid använts som det främst. Och inte med det sagt då att allting är dåligt med religioner, utan det finns en massa bra saker med religioner också. Det kan absolut vara, ja,
ledstång för de som har svårt att hålla sig på fötterna för sig själva då, självständigt. Det kan man ju säga. Och jaha, vi tror väl någonstans att ja, vad är det för någonting som USA:s underrättelsetjänster håller på med när de påstår då att de blir utsatta för ryska hackerattacker. Ja, vad är det man försöker göra här egentligen? Är det Ryssland som gör hackerattacker på amerikanska underrättelsetjänster? Eller är det inte det? Varför skulle de göra det egentligen? Vad skulle de vinna på det? Vad är det för information som underrättelsetjänsterna har som ryska underrättelsetjänster skulle vilja ha? Att det är ryska intressen ska jag inte säga det, men vi kan väl säga så här att det kan finnas människor i Ryssland som gör det här, eller rättare sagt, det behöver ju inte ens vara så, det man kan göra så att det ser ut så i de där sammanhangen. Så då, däremot kan man ju säga så här att när det går ut som så att säga ett signalvärde i det här, då är ju det ägnat att skapa en viss opinion, och varför vill man skapa den opinionen då i det här? Och det är ju liksom lite grann så där halvlöjligt nu, menar, därför att när man väl från så att säga rysk sida klarat ut att nej, det blir ingenting av de här opinionsbildningsfasonerna på det sättet, och vi är till syvende och sist beredda att sätta kinetisk militär kraft bakom orden för att sätta stopp för de här jävla dumheterna. Någon jävla, det blir, och det är långt, det, alltså, det kommer aldrig bli det ens. Men man säger stopp, vi vet vad ni gör alltså, och förklarar det. Då handlar det ju egentligen bara om att sprida den informationen i det här. Det är ju trots allt inte, ja, det är inte Ryssland som knackar på dörren till alla andra länder i de här sammanhangen. Och vi har ju här i Sverige då naturligtvis en historik då på ett par hundra år, där man så att säga inte är mer utpräglad känd för sin entusiasm i förhållande till Ryssland och sedermera Sovjetunionen och så här. Och det i sin tur, ja, är ju lite sådär halvspeciellt, för Ryssland har ju inte på något sätt klarat sig undan de här exploateringsentusiasterna, utan det har ju varit en ständig infiltration av det här, och med till exempel den ryska revolutionen och det här, och även då hela då kalla kriget, vad det var för någonting och så vidare. Och det här är ju någonting som går igen och går igen och går igen och går igen, och vi har tagit det från rätt många olika vinklar nu, och det är ju inte så mycket annat som kommer, det är bara liksom sådär. Och varför är det så här till exempel då att hör elevernas vittnesmål, läste inte en enda bok under 9 år. Det kan man ju säga låter lite anmärkningsvärt. Och förvisso, men om man säger så här, de kanske läste en jävla massa böcker i Sovjetunionen till exempel. Det var ju massa professorer i planekonomi också, och de var ju väldigt belästa i så att säga den ideologiska delen, eller där, ur det ideologiska perspektivet, och det blev ju inte sådär väldigt bra ändå, för det visade sig att det kanske inte var sådär riktigt som man hade försökt göra gällande att det var. Och därför är det ju liksom farligt med när man så att säga informationen blir för enahanda. Det måste finnas en viss vidd på informationsinhämtningen för att det överhuvudtaget ska vara meningsfullt. Det blir för snävt annars, helt enkelt. Och ja, ju mer ovetande befolkningen är, desto lättare är den naturligtvis att kontrollera. Så det har ju alltid legat makten varmt om hjärtat och se till att människor inte förstår. Och att säga att man så att säga har demokrati när befolkningen inte vet någonting om någonting, det är ju jättekonstigt. De vet inte vad de fattar beslut om, de vet inte vad de röstar på och så vidare. Och det här är ju lite sådär halvbanalt, så det kanske vi inte ska upprätthålla oss vid sådär jättemycket. Bill och Melinda Gates, de ska ju som sagt skilja sig, och det är ju en lustig figuration det där med alla som skiljer sig av de här marionettmiljardärerna, och det finns ju en anledning till det, och den anledningen är den gamla vanliga, för att man ska få vara på internet då med sina apparater och så.
då måste man vara kompatibel med hårdvaran i systemet och då måste man betala licensavgifter. Men det är ju förmodligen så med en sannolikhet gränsande till visshet där att den som har hand om den här, det är ju dyra apparater det här, kostar ju mycket och sådär, då vill man ju inte riskera det att det kommer några fiffiga typer och sådär, utan man vill ju helst ha lite kontroll på det här bolaget också, så att de inte hittar på något dumt, alltså det verkar ju dumt, för då skulle ju faktiskt, ja, kineser och såna här grejer kunna ställa till det, om vi nu säger att kineser eller ryssar då var sinnade på det viset, vilket vi inte vet huruvida de är eller inte, att det finns djupa staten. Visst, absolut. Men hur som helst, det här bolaget som har hand om den här hårdvaran, de ser naturligtvis till att få optioner så att de kan uppnå kontroll på det här bolaget vid behov. Så att man inte riskerar verksamheten i stort. Och det är ju ingenting man skyltar med sådär jättemycket. Men det ska man nog inte utesluta, en ganska signifikant del av alla de här skilsmässorna just nu i förhållande till vad som faktiskt står för dörren inom den geopolitiska utvecklingen. Så kan vi utgå ifrån att Bill Gates har varit på med Epstein. Det behöver ju inte så att säga betyda så mycket för, ja, Bezos till exempel eller sådär. Och när det gäller Amazon så vet vi ju hur det ser ut med förhållandet till Ericsson till exempel och det här AVS då. Och ja, vi kan se i Texas, där är de ju lite friska så där, och då tycker de att man ska kunna ha vapen utan tillstånd helt enkelt. Och det är ju någonting som vi svenskar tycker skulle vara otroligt märkligt. Och ja, det är väl ungefär som att släppa narkotikan helt fritt så där. Det skulle nog ta sin tribut i början, men det skulle förmodligen inte bli något allmänt krig. Det skulle det nog inte bli, och det skulle definitivt få en med tiden, ja, så att säga, moralhöjande effekt på människors beteende. Det skulle faktiskt, man får tänka så också. Det bygger ju mycket på att det är ju ingen som riskerar oändligt mycket för knappt någonting. Så är det ju. Och det kanske man ska tänka på. Straffsatser och sånt får ju liksom finnas kvar och allting. Så det, inte, det blir inte laglöst för det alltså. På det viset. Jaha, det är en attendobonus här pratar vi om tidigare. Och folkbildning på de här grejerna då rullar vidare. Och det är ju som vanligt då, det här är det lämpligt då att privata vinstintressen finns i kombination med välfärdsarbete då i det här. Är det någonting bra det? Eller är det någonting som folk kanske måste tänka till nu här? Det verkar ju inte så bra, det kan ju vara lite dåligt till och med. Kan det vara så liksom att om någon ska sitta och skära emellan där, och hur mycket ska den skära emellan förresten? Vad är rimligt? Och varför? Är det bra det? Det är en sån grej, ungefär som det här med forskningen och sådär. När ska vaccinet, när ska man betala licensavgifter? Eller hur mycket ska då, ja, de här läkemedelsbolagen tjäna på de här vaccinerna egentligen? Och har alla råd med det där? Är det bästa för alla? Är det liksom samhällets främsta norm som gäller? I samhällets främsta norm att bolag ska tjäna pengar, och att då är det ju så. Och det är möjligt att många tror ju faktiskt att det är så här, att utan den här, så att säga, girigheten som drivkraft då, eller egot då som drivkraft, och den som driver girigheten också, då kommer ingenting att hända, då kommer allting att stanna bara. Då kommer ingen tänka en enda klok tanke, och ingen kommer vilja göra någonting alls. Men så är det inte. Det är inte alls så. Och där någonstans måste den tanken ta sitt avstamp. Eller den tankekedjan då. Och vi börjar ju komma in det här, i det här från flera olika perspektiv nu. Och ja, det knyter an till varann här nu. Och det är ju liksom en lite trevligt att komma fram så långt, tycker jag. Och
Att den djupa staten existerar i Kina, det är ju inte sådär, ja, det har inget stort nyhetsvärde att visa det, för de flesta har hört det här med att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter och det här. Det är ju som det är, och ja, det, man visar att Huawei faktiskt har i svenska medier, i Svenska Dagbladet noga räknat, så pratar man då, tar upp, gör artiklar om Huawei. Och det är väl kanske ingenting som, ja, man trodde skulle komma så där. Men det här har ju liksom sagt, det är ju en snedbedömning när man tänker så, för det här har varit planerat väldigt, väldigt länge, även här i Sverige då, framförallt. Och man kan väl säga så här att, vi kommer tillbaka till det i och för sig, men i alla fall då, sen 2014-15 där någonstans, så har man nog från Investors sida varit rätt förvissad om att det här kommer att inte bli så där jättebra alltså. Det kan vi nog utgå ifrån att man har klart för sig. Och det är ju lite sådär speciellt. Vi har ju inte riktigt samma informationsunderlag som man har på Arsenalsgatan. Så vi får ju så att säga leta lite utanför och se korstabileringsvis då vad är det som har hänt och sådär. Men att de inte skulle varit medvetna om det här väldigt länge, det kan vi bara glömma. De har vetat det här länge. Och det innebär ju att det här har ju nu tryckts ner i den djupa statens struktur i det här landet, och därför det börjar låta som det gör på sina håll, till exempel Anders Lindberg och så vidare. Det här är ju inga, så här lät det bara inte för ett tag sedan. Det var inte så alltså, det hade aldrig kunnat hända. Och det här är avvägt alltså, det är avvägt för att kratta manegen. Det är avvägt för att skapa den optik som utgör den vidare informationens väg framåt då alltså. De måste visa också, och de har inget val, och de kommer framstå som idioter ur ett historiskt perspektiv när det här är klart. Och ja, det är lite sådär tjafsigt, säger en expert som, eller en, ja, en känd förmåga som har jobbat på Huawei, och Kenneth Fredriksson heter han. Han tycker det är tjafsigt. Fråga NSA om de har problem med bakdörrar. De har bakdörrar överallt, avlyssnande Merkel och alla andra. Det är patetiskt att vi förbehåller oss rätten att bryta oss in och lyssna på ditten och datten. Ja, medan kineserna inte får det. Ja, vi förbehåller oss rätten att göra det, och ja, Huawei är ju då så att säga ett telekombolag som håller på med telekominfrastruktur. Och det finns fler. Och man säger ju att det finns ju tre då, men i vart fall två av dem ligger inte så långt från Arsenalsgatans fögderi då då. Jaha, och det är speciellt nu när de här idrottssammanhangen, det är väldigt sådär udda. Vi har ju tjatat om Arne och hans förehavanden i Vada sådär, för Arne, han uppfann ju en gång i tiden det här med att man, ja, skulle lägga friidrottare på amerikanska universitet då. Och det var ju så att säga, ja, det var av integritetsskyddsskäl skulle man kunna säga det. Amerikanska konstitutionen gjorde gällande att det där var liksom, det var fredat område för alla typer av, ja, verksamheter som sedermera Vada kom att bedriva. Och det var ju Arne som uppfann de här grejerna, och det kan man ju tycka var, verkar vara lite hycklande av Arne. Nu visar det sig så att Ben Jonsson har tagit bladet från munnen, och han har ju torskat då på Stansonol 88 där, och det var ju lite sådär eljest kanske. Men det var inte hela sagan, därför att andra delen av sagan, det var ju det att han hade ju stoppat i sig grejer, det var inte så mycket att be för sådär. Det, ja, men han såg sig inte som särskilt originell för den sakens skull. Och problemet var väl det som han upplevde då, att han faktiskt inte hade stoppat, han hade stoppat i sig annat än Stansonol som han torskat på. Och det var ju lite sådär halvtjurigt. Och ja, som sagt, det, sen dök ju de här, ja, amerikanska labben upp och sådär, och visar ju liksom att det här, det var ju systematiserat. Och jag vet inte, men den senaste sådär liksom nymodigheten inom den här systematiseringen, det var ju faktiskt att Sverige fuskade med
analyserna då, för säkerhet skulle bli avstängda i Huddinge där, eller Huddinge-laboratoriet blev avstängt. Men det var ju inte någonting som basunerades ut i tidningarna direkt, för det skulle ju se lite tråkigt ut om folksjälen var sådär skitig. Faktiskt. Halvtrist kanske. Ja, det är ju kanske lite grann så att det är ju inte så mycket i det här landet i grund och botten som inte är rätt så skitigt och dåligt faktiskt. Det är ju lite så här svårt att tugga i sig, kanske lite tjurigt, men ja, vi får nog bita i det helt enkelt och tugga på. Vi kan inte göra så mycket annat, vi måste ta tag i det här. Och inte minst då vår historia, och det är ju någonting som tas upp av andra då i samband med till exempel årsdagar på, eller för andra världskrigets slut och det här. Och där är man ju inne hela tiden nu och petar i de här gamla, kära svenska surdegarna. Och ja, allting kretsar kring det här som vi har pratat om hur länge som helst då. Och återigen, det är anmärkningsvärt med Maricopa County då, att de har ingen tillgång till sina egna röstmaskiner. Det kan man ju säga så här, om så är fallet så ägde inte countyt valprocessen och de går bort den till sin externa leverantör. Och jag är rätt så säker på att den optiken är ju rätt tydlig. Alltså man får ju inte göra så alltså. Det är ju rätt så självklart. Man kan inte ha en enskilt vinstmaximerande extern leverantör liksom, som sitter och kan mippla med valen och ingen kan kontrollera det. Eller? Jag menar, det vore väl en smal sak för kinesiska staten eller ryska staten. Tänk att de aldrig kom på det där alltså. Det är ju konstigt. Hur kommer det sig att inte ryska eller kinesiska staten kom på den idén? Naturligtvis så kan man ju säga så här också. Att det är ju det spelet som kommer upp nu. Att det är just Kina. Och därför måste de hålla i det här. Det går inte att förklara för amerikanerna att Kina är fullt med den djupa staten och det gamla kolonialvälde. Liksom. Det är för svårt. Alltså. Där får man ta det i steg helt enkelt. Men det får komma senare vad det lider. Ja, och det är ju, det måste vara en farlig kommunistisk diktatur helt enkelt än så länge. Det kommer att ges efterhand, men än så länge är inte klimatet moget för att börja sälja den typen av information på folk så här. Det kommer inte fungera. Och jaha, de ja, i USA då så vart det ju väldigt tokigt det här. Var det då en politiker som kom på att det var ju väldigt konstigt det här med om man har en modell där man måste ha globala konflikter och måste ha krig alltså för att tjäna pengar då. Då måste det vara något fel med det där, fundamentalt fel alltså med det här företaget, och ja, då borde man faktiskt tänka efter på vad det är man tjänar pengar på då. Och det kan man ju, inte nog med att det här måste vara helt alltså tappat, att enskilt nyttomaximeringsintresse som ska då ja, tjäna pengar på militär strategisk operativ förmåga. Jag menar, det främsta målsättningen blir aldrig den här militära förmågan. Aldrig någonsin. Det är ju inte så. Det är ju vinstmaximeringen som är främsta motivet för den här verksamheten. Utan den, ingen verksamhet. Och hur lämpligt kan det vara på lång sikt? Och hur kan man försäkra sig mot att de här inte säljer information om de här systemen till andra länder som skapar motmedel då mot de system man just har sålt? Hur kan man veta det? Det vore ju liksom, det är ju rena rama glasmästarens barn, såklart. Det ligger ju i paketet med det här. De kommer ju sälja den informationen för att de andra ska skapa vapen som gör att man i den första delen måste skapa mer avancerade vapensystem. Man sitter ju och spelar det här upptrappningsvis mot sig själv då. Och de här länderna fattar ju egentligen ingenting vad de blir utsatta för. Det är ju lite speciellt att det får fortgå. För det är ju inte så svårt. Det är glasmästarens barn, alltså, fast det är lite mer komplicerad omfattning. Ja. Men kan det ens vara möjligt att det är så dumt? Hur kommer det sig att ingen har sagt något om det? För det är inte så här,
Ja, det är inte skitsvårt att räkna ut alltså. Det är det ju inte. Och där kan man ju tycka att det säger någonting om så att säga hur korrumperat systemet är. Hur infiltrerat, ruttet, moraliskt tappat och så vidare. Det är ju liksom inget annat. Och man tycker ju faktiskt att man ja, det är ju som man brukar ju säga, eller sa så förr i alla fall, om någon, ja, om någon hade förstått hur, ja, hur svängdörrarna såg ut mellan generalstabskåren och försvarsmaterielverk, så skulle liksom folk gå i taket alltså. Och det här är ju lustigt nog ett fenomen som finns överallt i västvärlden när det gäller det militärindustriella komplexet. Det är ju lite udda. Och när det gäller avlyssning av de här delarna så, ja, det är ju telekom, och telekom är, det är försvarsmateriel helt enkelt. Och det kan man ju tycka är helt otroligt. Och man skulle ju nästan kunna tänka sig att det möjligen är så att man kör samma upptrappningsgrej igen då. I det här. För trots allt så bygger det här på enskild vinstmaximering och inte någonting annat. Det som är rimligt, det är att länder har hand om sin egen krigsmaterielproduktion i den mån man behöver någon. Ja. Men för det är ju också så i det här att om det nu är så att man behöver de här konflikterna och krigen för att sälja försvarsmateriel, då blir det ju också, då blir det liksom glasmästarens barn i den änden också. Man kommer instigera för att skapa konflikter alltså. Det är helt säkert. Helt säkert. Och det kan vi se idag öppet hur vissa delar har följt med, till exempel genom den arabiska våren som är upp mot Syrien så här. Och det är de gamla vanliga, det är the usual suspects alltså. Så det är inte så där skitsvårt alltså. Det är bara att titta när de etableras på olika platser. Ja, om det har varit några extra varianter hit och dit. Ja, hur har det varit egentligen? Och det sammanfaller med tidsaxlarna för de här jävla begivenheterna med sunnisektoristisk extremism, utbredningen och en och så vidare. Och det här Lacho-kalifatet då. Jaha, vi som sagt, det är många som har kommit på, många ska man inte säga, men det är det här med optionerna, det är någonting som fler har kommit på. De har kommit på det i USA också. Och ja, det är väl ingenstans det står på pappret att Investor har massa intressen i Alibaba och så vidare och så vidare och så vidare. Så det är precis som vanligt. Och i Sydney så har fullt vaccinerade resenärer testats positivt, och som sagt, det är väl mer en frågan om det här inte är ett rent IQ-test alltså. I den meningen. Men ja, vi låter det, den virologiska aspekten vila i det här även när det gäller vaccinet. Det man kan säga angående vaccindelen, det är ju det att det står ju någonstans i den, ja, amerikanska konstitutionen om militärens uppgift är för någonting. Och då kan man ju tänka sig så här då att, ja ja, men vad fan, någon måste ju ha liksom någon gammal handbok i ABC-tjänst och sådär alltså. Och, ja, eller biologisk krigföring, så det måste de ha kvar, och man, ja, hur man slänger fästingar på motståndaren och sådär, om de är smittade eller kontaminerade och sådär, ja, sådana grejer alltså. Och det, ursäkta, då kan man ju tänka sig så här att okej, vi tänker oss så här att den amerikanska militären har två uppgifter, det vet vi. Den ena uppgiften, det är att försvara konstitutionen som sådan. Och den andra är att försvara befolkningen. Och man måste nästan misstänka att någon enda militär, någon i alla fall, en eller några sådär, till och med kanske flera stycken, borde rimligen kunna förstå att om landets befolkning blir utsatta för biologisk krigföring och de inte agerar, ja, men då är det ju så. Vem har ansvaret? Och då kan man säga så här, då är det högmålsbrott helt garanterat. Alltså att de underlåter, eller, alltså det spelar ju ingen roll om man har oskicklighet i tjänst. Det, är ju liksom, det räcker ju inte där. Alltså det kommer inte duga. Jag förstod ingenting, jag lydde bara order. Det kommer inte duga i det fallet.
Så det verkar lite svårt att tro ändå att det är jättemycket biologisk krigföring inblandad i det här. Det verkar faktiskt så. Särskilt ur perspektivet av att det här är just vad den amerikanska militären är skapad för att förhindra. Då. De har rätt mycket resurser alltså. De har mycket mer resurser än vad läkemedelsjättarna har, det är alldeles säkert alltså. Och det inkluderar den här typen av verksamhet. Det är ju liksom inga ägg på det viset. Faktiskt. De kan en del biologisk krigföring och det här. Annars hade det inte sett ut som det gör, kort sagt. Och därför blir det lite sådär, ja, svårt att tro på allting hela tiden i alla fall. Och i Milwaukee har man delat ut en, ja, massa olika information till olika grupper och ja, man har fått pengar av Facebook-grundaren Zuckerberg. Inte nog med att det alltså förekommit organiserat valfusk, det har det gjort. Och det här börjar ju liksom, ja, synas ordentligt nu. Optiken, det klarnar helt enkelt. Folk ser att, nej, men fick man inte lämna ut all, hela skiten, hanteringen till en extern leverantör? Nej, okej då. Ja, och förstår, det kanske är lite dumt då sådär. Och det visar sig då att i EU sedermera också på så vis att de har fått betalt av Mark Zuckerberg också. Mm. Och frågan är väl om Mark Zuckerberg också tänker skilja sig. Det får man väl inte bli jätteöverraskad om man gör. Och då kan vi väl säga att då har vi ett litet mönster i så mått då. Och ja, oavsett vilket så är vi nog fast i vår föreställning om att några av plattformarna måste leva kvar. Dock måste det här organiseras under andra former då, eller andra regelverk. Och det handlar ju mycket ofta då om det här att antingen är man en plattform eller också har man utgivaransvar. Vad ska man hålla på med censurering? Ja, då får man nog finna sig att ha utgivaransvar helt enkelt. Så. Och då ska allting granskas. Jaha, Försvarsmakten vill vaccinera utlandstjänstgörande och det är ju lite speciellt och de vill ha förtur för det. Och ja, vad ska man säga? För det första måste man ställa sig frågan då, vad i helvete Försvarsmakten? Vänta här nu, vänta. Försvar, står det där. Det är ju liksom inte sådär skitsvårt liksom. Det kan man ju säga, det är ju 7 bokstäver, försvar. Ja. Det är någon form av responderande verksamhet alltså, som på något vis. Ja, vad i helvete är utlandstjänstgöring? Hur går det in i begreppet liksom? Då får du väl leta krigsmakten då, eller? Freds- och demokratiutvecklingsmakten, eller? Vad de nu väljer, men det kan inte heta försvar. Eller är det så att man åtar sig och försvarar någon annans rätt? Eller är det det? Och det är ju det man säger naturligtvis. Men hur är det här egentligen? Men är det ingen risk att det startas konflikter där för att till exempel vi ska hålla på med den här typen av verksamhet? Och dessutom bedrivs det en hel del annan verksamhet på de här platserna dit vi skickar då instruktörsförband och såna här grejer. Och är det kanske så att det aldrig har varit på ett annat sätt än det här? Kanske allt det här bara har varit en riktigt jävla tarvligt regisserad teater för att enskilda vinstmaximeringsintressen ska tjäna pengar. Kan det vara så? Och att man dessutom har använt det här för att skapa global kontroll. Kan det vara så? Jag tittar vid militärkupperna som har varit i Latinamerika. Så är det ju så här, utfallet av de här inhemska konflikterna, de är ju i alla fall rätt likartade när det kommer till vem har kontrollen över dessa länders centrala nervsystem. Vem har kontrollen över kraftförsörjningen, alltså blodomloppet över länderna. Det blir ju inte så mycket, och vem har kontrollen då för proteinsyntesen eller så att säga byggmaterialet. Ja. Gruvbrytning och annat. Okej, det. Men skulle det vara en hel kontinent alltså.
De var så fullkomligt misslyckade i skallen, alla de här diktatorerna. Så de slängde iväg det där. Jaha, så dumt. Någon borde, nej, tydligen inte. Men okej, visst. Det är naturligtvis samma sak med Kina, med den här fantastiska ambassadören vi hade här i Sverige. Som inte begrep att han inte skulle ge bort telekominfrastrukturella kontrollen till Ericsson på 80-talet där. Det är ju liksom sådär jättebra. Han som har kompis med Myrdal. Fantastiskt, helt enkelt. Och den hårda diktaturen har alltså numera mer investeringar från Ericsson i Kina alltså, än vad Kina har investeringar i hela Sverige. Jaha, ett företag alltså. Mm. Men, det är ingenting med det inte. Han, den här heliga stolen då, han är ju som han är, och det här gänget han företräder och Vatikanen, det är ju ett gäng som har en historia som kanske inte är den mest moraliskt bländande då, kan vi väl säga. Så det är ju nu så att påven han tar ton mot vaccinpatent, och det är ju i sig ganska så speciellt, det får man säga. Och speciellt då med avseende på att den där historien, inte minst ekonomiskt då, med den här Bernardino Nogara och hans försäkringar till exempel, sådär, ja, som han sålde till folk som kallade sig judar då till exempel då. Det där är ett riktigt träsk att pilla i, kan man säga, och det kommer naturligtvis att reda upp sig ordentligt, och det är oerhört svårt att tro att, så att säga, Vatikanen eller den katolska kyrkan kommer att överleva i sin nuvarande tappning och form särskilt länge till, faktiskt. Det är väldigt, väldigt speciellt. Men han tar i alla fall ton mot vaccinpatent, men det är ju inte bara det som är liksom poängen, som precis som vi var inne på nyss då. Finns det andra patent kanske som också faller inom ramen för samhällsnyttan, som samhället faktiskt inte gynnas av att de är kontrollerade av enskilda vinstmaximeringsintressen? Kan det finnas sådana? Och varför har ingen sagt något om det? Hur kommer det sig? Vad beror det på? Finns det en möjlighet att de här enskilda vinstmaximeringsintressena håller sig med lobbyister? Kan det vara så? Och att även om mutan inte är en rak muta på det sättet, utan den kanske utformad på svensk manér, den betalas till någon som inte är mutbar, till exempel. Så som man gör i Sverige, utomlands. Eller då Telia och Fiskögat och de här. Och Karimova. Hon var inte mutbar, fast hon fick ett antal miljarder. Telia fick koncessionen. Och det blir ju, det kokar ju ner till det här ändå. Det här med muter och korruption. Det kommer liksom tillbaka dit. Hela tiden. Och hur vi än håller på genom historien, så hittar vi samma dubbelspel, vi hittar samma aktörer, det är samma intressen, och det är liksom, och samma syften. Det är som, och efter ett tag så då, det tar ju en halv sekund att hitta det här. Det är ju inte svårare längre. Och påven pekar på en viktig poäng här med det här indirekt då. Liksom, det här gäller naturligtvis inte bara, han säger ju inte så, han är ju på vaccinpatent, eller, för det är ju liksom en enkel grej. Där är optiken klar då, så att säga. Men det i sin tur är ju ägnat att väcka tanken då att, ja men vad fan, det kan ju finnas fler saker. Är kommunikation till exempel någonting som borde ligga inom ramen för samhällsnyttan? Borde kanske telenätet då, i enlighet med Björn Rosengrens senaste utspel där för här förleden då, så kanske det skulle vara liksom, det kan ju vara en sån grej som är viktigt för samhället att kunna kommunicera till exempel. Det finns ju en rad olika områden som så att säga faller inom ramen för vad som är bra och inte bra beroende på vem som sitter på kontrollen. Och det där är ju någonting som människor i allmänhet inte tänker ett dugg på. Det är viktigt att de börjar göra det nu. Och varför inga politiker adresserar det här? Jag menar, i rimlighetens namn måste väl det vara någonting som politiken ska adressera. Och att de inte gör det, det beror ju
till uteslutande del på att ingen av dem vill. Och i vart fall vill inte tillräckligt många. Och varför vill de inte det? Därför de tjänar på. De upplever sig själva vinna på att inte adressera det. Och sen sitter vi och förväntar oss att de här människorna ska göra så någonting blir bättre. Allting behöver inte vara så illa som AFS-historierna med Kasselstrand som tycker att Investor faktiskt gör ett bra jobb. Och jag är inte riktigt på det klara med hur det kommer sig att den där lilla strukturen finns kvar ändå på det viset. Det verkar ju helt märkligt för hela världens blickar kokar in mot det här nu. Och det är inte jag så säker på att Investors framtid i den meningen, i den här tappningen är det helt klart, den är helt iskall att det ens blir mycket kvar. Och speciellt när man har flyttat ur de här, så här kärnbolagen, ur stiftelserna. Och det innebär ju att det kommer ju hända någonting där i det. Och ja, där kommer EU med ett förslag då att styrelser ska ha ett ökat ansvar. Vem vet varför de valde just den där styrelsen? Den är ju, får nog säga så, rätt så representativ då, trots allt. Ja, och kanske är det så här då att ingenting som kan verka positivt för grundläggande mänskliga rättigheter borde kunna begränsas av immaterialrätt. Kan det vara så? Jag menar, vad ska det här syfta till? Ska det syfta till människorna eller ska det syfta till att några människor ska tjäna pengar? Ska det vara för människornas bästa eller ska det vara något annat? Det får man ju ta och tänka på. Och det är som sagt, vi befinner oss på en plats nu eller i en situation där så att säga, det ekonomiska systemet är vad det är nu. Och det kommer inte att kunna fortleva i den här formen av tappningen. Och inte ens om det kommer in guld och Nesara och lalala liksom kommer det kunna... Alltså skuldmassan är vad den är. Och räntekostnaden på skuldmassan, den växer. Helt säkert. Och det går inte att likviditetsförsörja den här längre. Och det går inte att vi sitter och köper hus och säljer till varandra och ingen behöver göra någonting. Jag menar, det är inte, liksom, det är inte hela befolkningen som tjänar 3 500 om dagen på att bara sitta hemma och glo. Som prisökning eller prisstegningen på bostäder gör gällande då på villorna i genomsnitt i Stockholm. Det kan man ju tänka på. Det är ju någonting som är sådär helt enkelt när det gäller kopplingen till verkligheten. Det är ju rätt så bra. Jaha, och det är väl lite sådär halvspeciellt att... Det här med Maricopa County och vad det kommer innebära, det innebär ju om det visar sig vara valfusk där så kommer då han och Donald Trump att ha plockat hem Arizona och vi kommer tillbaka till det också. Men som sagt, det är ju lite oklart vilken roll som Högsta domstolen i USA kommer spela. Ska det vara så att man ska göra ett riktigt städexempel? Det är genomkorrumperat och nu måste man ha en bipartisan kommission som tillsätter en seriös del i det här. Och man så att säga ska komma överens. Inte hålla på och kackla i den här kulissen då för polarisering. Och det är ju så här också. Det finns ju demokrater som inte är ett skit intresserade av den här teatern och som skäms, precis som att i Sverige finns gamla hedliga socialdemokrater som faktiskt är moraliskt rättskaffens. Men det är klart att ju närmare man kommer politiker och politikertoppar, då är det naturligtvis med viss ovillkorlighet så att där blir det så att säga lite nyansskillnad. Det blir lite svarta manschetter eller blodiga manschetter. Sådär. Och ja, men det är ju det som det här folkbildningsprojektet globalt syftar till att ta bort. Vi kan väl ja, konstatera att det var lite mer i det här Maricopa då. Och ja, det var väl i något litet... Någon liten del där så var det Antrim County var det. Det fanns då 1061, ja det var ju 14 000 röstberättigade och sen dök det upp 1061 röster till då som inte hade någon
De bara kom där. Och det är en ganska stor del alltså, med avseende på hur små marginalerna var. Och det är ju därför det är lite sådär halvmärkligt att den här Dominion-historien existerar. Man kan inte titta i det där, för där kommer man naturligtvis se om man har glitchat det här eller inte. Och det är kanske inte sådär skitpopulärt då. Och sen kan man ju vidare säga då naturligtvis att det är redan, de har redan varit inne där. Så är det också. Men det handlar ju återigen då att, om att, ja, eller som Rogers sa då från början, Admiral Rogers, han sa ju det att vi har alltihopa. Och sen handlar det ju då om att göra, eller så att säga, spika ihop den rättsliga grunden för att man har det, för man får inte ha det. Det är ungefär lite, eller det är lite grann som när det kommer till när Enkron historien, det här kommer ju i den delen kommer utmynna till hur kommer det sig egentligen att de har tillgång till den här informationen när de i andra länder fick faktiskt, ja, blev delgivna förutsättningarna för olika delar i det här. Och det är, i Sverige sa man ju bara att nej, men det här är okej i Frankrike och sådär, och där är det hemligstämplat, så där vet ingen egentligen vad det här var för någonting. Och det är lite sådär speciellt, men det är svenskt i alla fall. Och återigen, någon kontrollerar telekominfrastrukturen, och ja, återigen, de här telekominfrastrukturkontrollanterna då, de har ju då hållit diktatorer med avlyssning och spionage mot befolkningen tidigare. Och ja, det kommer vi tillbaka till också. Det är ju kanske ett av de mest flagranta exemplen på hur dumt det blir så här i efterhand, och det är ju när det handlar om invasionen av Syrien då och Ericssons roll i det här. Och det är bara att googla Ericsson Syrien eller Syrien Ericsson, så kommer ju upp en skock med artiklar i de här sammanhangen. Och där måste man ju tänka efter då om det verkligen var Bashar al-Assads eller befolkningen man ville hjälpa, om det möjligen var någon annan som skulle ha hjälpt med kommunikationerna. Och om man tittar på mönstret hur det här, ja, så att säga, kalifatet har rört sig då, då längs, ja, Nordafrikas kust och sen uppåt då till Syrien, så ja, det är ju vad det är helt enkelt. Och det är ju lite sådär också, det verkar nästan som man har hållit på med någon form av, ja, konfliktskapande. Och jag vet inte om det gick ut på att sälja vapen eller så, kanske gick ut på det ena och andra. Mm. Kanske var mer storpolitisk också, kanske. Sådär då. Ja, och det är dags att ta bort den här critical race theory i USA, det vill säga allt sånt här polariseringsdravel som syfta på partisering. Det är liksom inget bra för samhället överhuvudtaget, utan det bör ju naturligtvis i möjligaste mån undvikas av alla på det viset. Alltså, sakliga grunder och alltså sakligt grundade argument, alltså det är vad det som måste verka ledande. Och det är ju klart att den viljan är inte så här superstor när det går ut på korruption, alltså egen nyttomaximering i grund och botten. Då är det ju vad det är helt enkelt, så där. Man vill ju gärna ha ett samhälle ändå, så att säga, på något vis. Men har inte liksom någon riktig idé om hur det här ska gå till, verkar som. Jaha, titta, ännu fler hål. Ja, som sagt, ur hålen i Estonia så, ja, kommer ljuset från verkligheten komma upp. Och det är alldeles, alldeles, alldeles säkert på det viset. Och det här har ju en inte obetydlig anstrykning av geopolitik numera. Och som sagt, vi är rätt så säkra på de här Ericsson-bilarna, va? Det är ju inte så mycket att be för i alla fall. Och de har ju, då handlar det ju inte om att de har smugglat missiler och sådär. Det är ju inte så, utan det är ju telekomutrustning i någon omfattning. Och vi kan väl säga så här, att det här med att vi är inte så här jätteimponerade av den här Burlings kryptoteknik, eller jag ska säga kryptobrytningstekniker. Han åker till sommarstugan med papper och penna och kommer tillbaka och har tvärlöst och hela, ja, det ryska kryptosystemet. Ja, men det är lalala, vilka sagor liksom. Och den här boken som Vem kan man lita på då, till exempel, som Willem Agrell har skrivit då, bland annat, då det märks för tydligt helt enkelt. Och så kan man ju säga så här, just idag är det ju ganska givet då, när dessutom han
skriver någon gemensam artikel då med då den här extra stjärnan Norell där, som är då extra terroristbekämpningsexpertig. Och ja, vad fan, det är liksom, det är bortom patetiskt. Och det är möjligt att det är väl inte utan att det känns lite grann som att de tar lite fäste på vad vi håller på med på den här kanalen. Alltså, vad är det vi som slår på, eller vad är det vi liksom tycker att det där är ju helt jävla kalanka. Och vi tycker ju inte att, det har vi ju sagt massa gånger, vi tycker ju inte att Magnus Norell eller Magnus Ranstorp, vi tycker liksom att de är riktiga clowner, va. Och det är väl så att de får väl löpa gatlopp därför också. Det blir, men vi tackar ju naturligtvis för dem som ser till att det blir så. Det är ju klart att det blir extra tydligt om inte annat. Det är ju liksom, men det kommer vi tillbaka till också. Nu måste jag snyta mig igen. Ja, ursäkta. Så här. Flera stora hål i Estonia alltså. Och där har vi en annan kille som är rätt så intressant då på den här YouTube-kanalen. Och det är han Ångström där, det är lite speciellt, och han har rört sig lite lustigt i, så att säga, etablissemanget, så han har varit med länge också, och det kan nog inte utesluta att han är faktiskt en av de få som man skulle kunna tänka sig inte har allt för trasig moral som har synts i de här sammanhangen. Och ja, det är som sagt, det är flera stora hål, och nu är det ju också så här när det gäller Estonia i den meningen, så vi har ju bara de uppgifter vi har, så att säga, och de har vi, så att säga, det är andras uppgifter. Vi har inte varit där och tittat själva liksom, och ner och dykt och så det blir ju lite av vad det blir i det här. Vi vet ju faktiskt inte hur många hål det finns. Vi har bara hört att det finns, och vi har sett bilder och sådär, men ja, uppenbarligen har ju man ju då sprängt bort de här kolvarna till bogvisiret också och sådär. Och luften har ju uppenbarligen kommit ur skrovet i alla fall och legat upp och ner, det är helt säkert. Och sen kan man väl då dra slutsatser utifrån det. Men jag menar, de flesta resonemang så här, hittills när det gäller haverikommissioner och sådana grejer, det bygger ju på helt andra premisser än de här som visar. Det är ingen haveriutredning gjord whatsoever som har det nu uppvisade underlaget till grund. Alltså nej, det finns ju inte. Så det är ju liksom alla slutsatser som har dragits i de där sammanhangen och så vidare, de är uppenbarligen helt fel, för förutsättningarna såg inte ut så som man gjorde gällande då. Så det här är ju någonting helt annat. Och här finns det alltså en rad olika aspekter. Dels är det alltså båtfan själv är ju egentligen ointressant så, alltså det måste ju vara något annat alltså, och då är det väl då det första man tänker sig kanske är, det kan vara en last alltså av någon form, det kan vara materiell alltså, och sannolikt därför också beläget bildäck då till exempel. Det kan vara människor också, det kan vara människor som ja, fyllde roller i olika sammanhang, det kan vara människor som bedrev verksamhet som skulle kunna komma, tänkas komma att innebära stora problem för den djupa staten och så vidare. Det är ju liksom den delen här. Och sen är det ju återigen, det är precis som med 9-11 i den meningen att det blir ju en diskussion om det var missiler, om det var bara sprängningar, det var hologram, det var kärnvapen, det var ja, och så vidare och så vidare. Så då hamnar ju då diskussionerna i de grupper som är ifrågasättande. Det blir naturligtvis polarisering direkt. Och sen har vi då kärnvapengänget här, och så har vi ja, något annat gäng här, och så blir det liksom diskussion om vilka av de här, men det var liksom inte det som var frågan riktigt. Det man kan säga med Estonia i alla fall, det är ju att man har då kört bil runt, två Ericsson-bilar åkte runt i alla fall vid det här, och det har åkt bilar från Ericsson tidigare i de här sammanhangen, och det är ju inte sådär skitsvårt att tänka sig att det har med militär telekominfrastruktur att göra i de här sammanhangen, och det kan ha att göra med underrättelsetjänsterna, och det kan ha att göra med det kalla kriget, och det kan ha att göra med att vi kanske lyssnade på Sovjetunionen och i klartext under hela det kalla kriget i princip. Och det gör ju i så fall gällande att hela den här jävla kalla krigekulissen blir ju lite larvig.
Så. Möjligen har Josef Stalin vetat om en massa saker om det här en gång i tiden också. Och möjligen i hans utspel gällande de här handlingarna för Raoul Wallenberg kopplade till det han kände till om det här. Han sa ju trots allt att det skulle användas som utpressning mot de som har samverkat med nazister sedan långt före 1938. Kan ju vara så. Ja, det ska nog inte uteslutas eftersom han sa så. Han visste ju åtminstone om han skulle gissa någonstans tydligen. Eller gissa han bara vilt kanske. Ja, och fick träffade någonting som var ömtåligt. Jag vet inte, men vi kan nog utgå ifrån att vi får reda på det faktiskt. Jaha. Och ja, Bill Gates han tycker att det finns massa viktiga saker då som ja, inte är så viktiga. Och de viktigaste uppfinningarna räknar han upp. Och jag vet inte om det här med Bill Gates har så lång tid kvar egentligen. Men det kommer ju naturligtvis att visa sig det här med ägandet. Det är en annan del i historien om Bill Gates i så motto. Men han är en riktig marionettmiljardär, alltså ingenting annat. Och han har naturligtvis haft en options tvångströja på sig hela tiden. Och ja, han betalar ju licensavgifter lydigt och snällt av någon anledning också då. Jaha, och då kommer det då som är lite, ja ska vi säga, udda nu här i Sverige. Och det har liksom blivit någonting annat. Det märker vi då när igår morse när Anders Lindberg skrev det här på lördagskvällen då. Och det är lite speciellt. Han fäller alltså förtroendet för det politiska etablissemanget med ett fåtal rader. Och det är klart, han är ju en duktig spindoktor. Det får man ge han sådär. Alltså, det må man ju tycka vad man vill om någon som person. Men det är ju klart att ur så att säga, den djupa statens perspektiv så är ju liksom inte den sämsta de har, om vi säger som så. Han sitter ju inte på ledarplats på Aftonbladet för att han är jävligt värdelös. Sådär. Ja, och det är grymt bra stackelföring naturligtvis, och han gör väl klart så det räcker och blir över att Ulf Kristerssons moraliska meritering föredrar Jimmy Åkessons globalistkramande. Och ja, som sagt, Jimmy Åkesson, han är ju fantastiskt, han är ju då mot globalismen då som nationalist, som han påstår att han är. Och som sagt, ja, han borde väl mera vara lokalpatriot kanske, men bortsett från hans språkliga förståelse i den delen, men i alla fall, han är ju då nationalist säger han då. Så ja, och hur som helst så är han ju, skriker han inte lungorna ur sig för, ja, alltså när det gäller den här globalistfamiljen som vi faktiskt har i det här landet, som resten av jorden har problem med, som utgör ett nationellt säkerhetsintresse för Amerikas förenta stater och ja, uppenbarligen ett stort problem för Kina också, som anser att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i och så vidare. Det är någonting som Jimmy Åkesson har missat alltså. Det är för jävla tråkigt. Och, så, och Kasselstrand är i alla fall ärlig med att säga att han tycker det är bra. Han. Ja, och det är ju som bra, men det, när folk får det klart för sig vad det innebär så vet jag inte om det var själva meningen med den här verksamheten som Kasselstrand och de bedriver, eller det är lite svårt att veta faktiskt. Ja, kanske är det lite taskigt att jämföra siffrorna, i alla fall skriver Anders. Men politikerna verkar långt mer bekymrade över 953 asylsökande än om drygt 440 000 arbetslösa. Eller för att hårdra det lite ytterligare. Eller ytterligare lite. De senaste veckorna har ett nytt block formats i migrationspolitiken där M, SD, KD och L har gått samman om en hård linje när det gäller så kallade humanitära skäl. Det gäller personer som har växt upp i Sverige sedan de var barn eller homosexuella som riskerar förföljelse. Det här är ju naturligtvis lite speciellt att inget politiskt parti pratar om ja, de här drygt 440 000 arbetslösa. Men det beror ju på att det valutafinansiella systemet ser ut som det gör, och det där är mekaniskt grundat. Den här utvecklingen, alltså det kräver tillväxt, det kräver en ökad mängd pengar, och när pengar och alltså betalningsmedel utgörs av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder så blir det så här. Det kan inte bli på något annat sätt. Det är liksom ofrånkomligt så. Så det finns ingen politisk parti som adresserar det här, därför att då måste man ändra på det här, och det enda sättet att ändra på det här det är ju så att säga att minska skuldmassan.
Ja, om man nu tycker att det är lämpligt med enskilt kontrollerad räntebelastad skuld som allmänt betalningsmedel, vilket man då med en bananflugas intelligens kan se är ju faktiskt inte så här skitbra för alla. Liksom det är nog mest för den som håller i det här skapandet som är bra då. Ja, men det är alltså ingenting som någon politiker överhuvudtaget adresserar. Det är skuldavskrivning big time som gäller. För att överhuvudtaget kunna börja med något annat. Annars blir allt annat meningslöst. Och det där är liksom ingenting som folk greppar alltså. Det är ju många svenskar som säkert skulle ha sina skulder kvar därför att andra människor skulle få större skuldavskrivningar. Det är lite så mentaliteten är. Alltså det är liksom mindsetet här. Och det kan man ju tycka är helt otroligt faktiskt att det ska behöva vara på det viset. Men det är tyvärr så. Alltså det är, den svenska avundsjukan är ju så att säga, det är ju skadeglädjen är den enda sanna glädjen i Sverige. Och det här är ju så här skämt begrepp säger man. Men det har ju satt sin prägel alldeles uppenbarligen. Sköt dig själv och skit i andra. Ja, det är den enda sanna glädjen är skadeglädjen. Så ja. Det är ju liksom... Det är lite speciellt alltså. Man får tänka sig att det är en hel del självbetraktelse som måste till nu här och det måste gå ganska snabbt. Sådär. I USA har man problem med kolväteledningen eller gas pipelines då. Och en oljeledning är det då. Och det här är ju någonting som styrs av telekominfrastrukturen och där har man då råkat ut för någon form av hackverksamhet då och ja, cyberattack. Och det är ju lite svårt att säga vem som gör vad, men man kan ju säga så här, det är, känns som att det är inget sånt där bra förändringsarbete på så tillvida i alla fall. Men möjligen så är det ju så att det kanske inte bedöms som så väldigt skadligt och då kan man ju tänka sig att det går att använda den metoden för att skapa vidare opinionsbildningsmöjligheter. Så, det ska man inte heller utesluta i de här sammanhangen. Och speciellt kanske inte nu då när vi har kommit så långt fram i spelet att det faktiskt är, ja det går faktiskt att se hela tiden de här korsstabuleringarna, vad som gäller i vad eller i vilket. Och då kan man ju säga så här, Israel hjälpte amerikanerna då och spåra Qasem Soleimanis biltelefon. Och det är ju lite speciellt ändå. Alltså tänk den här Qasem Soleimani, han är liksom spionernas spiongubbe liksom. Ja. Snubben som gick över fiendens linje för att hämta desertörer, tog tillbaka hem dem och ställde upp dem inför truppen där och avrättade dem själv då. Enligt sägnerna då. Han kom aldrig på det här med att han skulle ju fan göra biltelefoner på sig liksom. Nej. Ja. Han var inte så rädd för infiltratörer, han inte tydligen. Som sagt, det är många saker som gör att hela den där verksamheten med Qasem Soleimanis salighädangång är ytterligt svårt att tro på. Det där verkar ju helt, alltså det verkar ju helt sinnesslött alltså. På så vis. Men vi vet ju inte så, men vi kan konstatera att inga omständigheter ser ut att tyda på att det är som man beskriver att det är i alla fall. Det är helt säkert. Det är lika dumt som med Khashoggi. Och vem vet, det kanske visar sig att det finns samma gemensamma nämnare i deras salig hädangång eller vad man ska kalla det för. Om den är så hädangången eller inte. I Sverige så tycker man då att vi måste ge... Ja, Sverige är skyldiga att ge afghaner amnesti. Man kan ju fråga sig då, vad gör vi i Afghanistan överhuvudtaget? Ja, försvarar vi något eller? Bedrivs det verksamhet där som kanske inte är vad som redovisas? Det är så att opiumframställningen eller odlingen är större eller mindre sen de verksamheterna började där, de militära verksamheterna från västvärlden. Hur har det sett ut? Varför ser det ut så? Varför har det sett ut så? Vem har uppmuntrat dem? Vem har, så att säga, har legat bakom de här mystiska
religiösa typerna igen. Alltså det är alltid mystiska religiösa typer, lite oklart vem som är vad, och så det finns en så att säga portalfigur, sen finns det inte så mycket mer på det viset. Det är ju lite, och det har ju varit så sedan Mujahedins dagar, och det var ju i alla fall CIA på den tiden, men det kanske inte spelar så stor roll, vem vet, eller? Då var det Zinev Bleszinski som höll på där då. Och ja, man kan väl säga så här, de har ju gjort hel del för narkotikahandeln på jorden i alla fall. Det kan man ju säga. Och inte i någon större eller mer positiv mening då. Hur som helst, Sverige skyldiga ge afghanerna amnesti då, och vi kan väl tänka sig så här, det måste ju finnas, det var ju ett underrättelseprojekt det här från början, för underrättelsetjänstprojekt, och det var ju för svenskt vidkommande då, och sen har det ju naturligtvis fortsatt längs den vägen också då, och vi kan väl livligt föreställa sig att efterfrågan på afghanska tolkar måste vara rimligt hög. De har ju faktiskt en tendens att ja, översätta då sådär, och kanske lyssna på vad det här egentligen är för någonting som innehåller så. De här har ju en tendens att växa då efter så här lång tid, och det är ju rätt många, och då måste man ju så att säga garantera deras säkerhet och mörda allihopa på plats, eller det går inte sådär, det kommer ju bli konstigt. Och det här blir ju naturligtvis ett problem. Det här skulle ju avbrutits för länge sedan innan man hade fått det här problemet, och då hade man kunnat städa efter som möjligtvis, men nu är det ju inte möjligt. Och därför kommer ju den här propån eller grejen då, opinionsbildningsinsatserna, Sverige skyldig ge afghanerna amnesti. Så. Och de här kommer ju naturligtvis inte heller tala om vad de har gjort. Men samtidigt det finns ju ett antal då som vet vad de har hållit på med, som tycker att det är, ja, kan vi sätta dem på samma plan kanske, eller typ som det där ukrainska planet i Iran där, sådär något sånt kanske, nej, ja, då var det ja, atomforskare på den tiden, och ja, som sagt, det är lite stressigt på jobbet för herr Underlivsporslin just nu, och det är väl lite sådär ja, tragiskt kanske, eller jag vet inte. Nu snackas det ju öppet om att det är sådana här stand-ins då som håller på, men ja, ja, vi får väl se. Det visar sig i alla fall. Men som sagt, någon president är det väl kanske svårt att se han som i alla fall, utan han får nog se som en administrativ företrädare mer eller mindre. Och ja, det är ju som det är, men han gör ju mycket nytta. Det gör han ju alltså. Han gör ju alla dåliga grejer som ingen annan rimligtvis skulle vilja göra. Det är ju han, hans politiska trovärdigheten faller ju som en sten alltså, så det är ju bara så. Och det är ju bra naturligtvis för de som inte är så förtjusta i den djupa staten och det demokratiska partiet och deras korruption. Jaha. Ja, öppna era hjärtan, säger ju den före detta stridshingsten, och han säljer lyxhus på dold ö. Ja, det kan man ju tycka är lite speciellt. Det kan man ju undra vad det är för ö som är dold och vad den bär på för dolda saker då, på något vis. Det är en dold ö i alla fall. Det var ju så tyckte något medieutlopp här. Jaha, och kinesiska skrotraketen väntades krascha i helgen, och det gjorde det någonstans vid Maldiverna då i Indiska oceanen. Och det kan man ju tycka är lite sådär speciellt. Och vi tyckte väl kanske att ja, någon hade väldigt tur då när det blev så här, och det här med att det inte gick att styra, det vet vi inte riktigt om vi köpte sådär rakt av. Och det kändes mer som att det där var en brytpunkt. Någon hade ett val alltså, och ja, det är ju så. Och om man ser på vändningen i svenska medier under de senaste dygnen, så får vi nog anta att ja, någon har gjort ett val helt enkelt. Och inte minst då gällande Anders Lindberg i det här. Nu är det inte han som bestämmer, utan han skriver bara vad han blir tillsagd att skriva. Stalin hyrde Villa Kassman under andra världskriget, på tal om dold ö. Och så vänder vi på blad och vad hittar vi där då? Ja, ett kaninhål minsann. Och då är det så här att man är lite
förargade från rysk sida på det här med att det dog 27 miljoner sovjetmedborgare under andra världskriget, och man jämför då Sovjetunionen med Hitlers Tyskland från västerländskt håll. Och det är ju lite sådär speciellt, kan man ju säga. Men hur kom det sig egentligen att man hyrde ut då Vilja Kassman till Stalin-regimen här under andra världskriget? Hur gick det där till egentligen? Vad berodde det på egentligen? Och de människorna som figurerar i de här sammanhangen kring Vilja Kassman, vad var det för några egentligen? Vad hade de för signifikativ betydelse, alltså? Vad för signifikans, helt enkelt? Vem var Alexandra Kollontaj? Vad gjorde hon? Lenin? Hur reste han för att göra den här revolutionen? Och som sagt, titta gärna på de här föreläsningarna som finns på nätet. Eller finns på YouTube-kanalen. Det är bra att ha det till grund. Vi kommer att, så att säga, göra en föreläsning så fort man inte blir frihetsberövad för att göra det. Så tillvida. Och det kommer väl inom snar framtid här att bli så. Och det ska bli jätteroligt, ska jag säga. Det ser jag fram emot. Och ja, det där med vad som hände under de förra århundradena, det är ju en rätt bra grej att hålla reda på här i det kalla Nord. Det är ju någonting som satte sin prägel på resten av världen. Jättemycket. Ja, och jaha. Det är Vilja Kassman igen där, och ja, någon måste ju spela djävulens advokat och försvara i material. Immaterialrätten då. Och ja, man tycker då att från Europeiska rådets chef då tycker att det är faktiskt bra med immaterialrätten, och det kommer inte hjälpa någonting att ta bort den för någonting. Ja, och han får naturligtvis massa motopinion direkt, och som tycker att men han är för jävla lök i den här liran, alltså. Det är bara så. Det, ja, inget bra helt enkelt. Alltså, i det här läget så är det inget läge att säga så, nej, men det här med vaccinet då, det kom, alltså, nej. Det där är liksom en, det är elefantfeeling i porslinsbutiken helt enkelt. Och ja, en relation eller fler har tagit slut. Signalvärdet i att ja, Barack Obamas hund dog. Och den heter Bo. Och ja, det där är någonting som man kan fundera över. Vad var det där egentligen? Är det en nyhet som ska förmedlas? Och varför i så fall? Vad är signalvärdet i den där? Hittills så ligger väl kommentatorsfältet på någonting som inte är klockrent, skulle jag säga. Det finns bättre förslag att tillgå. Och som vanligt så är vi inte så där skitförtjusta i skedmatning. Det är helt värdelöst helt enkelt. Och ja, jag ber de som fortfarande håller på och vill bli matade att anstränga sig lite till istället. Det finns tillräckligt mycket bra kommentarer i varje inlägg, under varje delning, som faktiskt förklarar bra mycket för att förstå mer. Och då är det, som jag ser det, inte läge att bara sitta och säga jag fattar inte, jag vill veta, betala och förklara. Det är liksom inte andras uppgift att förklara allting för en själv. Den egna förståelsen har, men det heter faktiskt så här: legeret non intelligere negligere est, heter det. Alltså att läsa och inte förstå och inte att läsa. Så. Man måste tänka också. Man kan inte bara sitta och slänga in ord i ögat liksom, och sen så inte händer inget mer. Det är inte att läsa. Läsa kräver tanke. Punkt. Ja, sådär. Perfekt. Det måste vara en släng av covid. Nej, det är det inte faktiskt. Det är... Nej, ja, så kan jag inte förklara. Nej, vi ska inte prata om de här med träningsgrejerna då, men... Ja, sådär. Det har att göra med om man får loss metaboliter i musklerna. Då blir det så. Det täppte näsan. Sådär. Och jaha, vad ska vi säga? Det är lite speciellt då med
Aftonbladet skriver då den 9/5, och det var lite tjusigt sådär. Alltså, det finns inga uppgifter om att någon människa har fått sätta livet till på grund av fallande rymdskrot. Det här är anledningen om den kinesiska raketen då. Så, och den enda levande varelse som dokumenterat dött av metalldelar från rymden är en ko på Kuba 1961. Och en helig ko kanske, kan man ju säga då. Och ja, det där är ju lite speciellt med det året 61 och Kuba och Kubakrisen, kan man säga. Och missiler. Och Bay of Pigs. Och vilka som skapade det kalla kriget. Vilka som vann på det kalla kriget. Vilka personer var det här? Vilka personer kände de? Vilka samarbeten hade de bedrivit tidigare? Vilka organisationer fanns det? Vad gjorde de här organisationerna? Och så vidare. Och det är ju återigen, det här är någonting som man måste känna till idag. Det kommer en massa saker som bygger på att man känner till det här. Annars förstår man inte de här grejerna. Man måste sätta sig in i det här. Och det duger inte att säga att det är frimicklarna, det är tempelherrarna, det är judiska konspirationen, det är bla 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 bla. Det duger inte. Det finns personer, det finns strukturer, organisationer, företag, det finns tider, det finns förlopp, det finns allting som behövs för att lägga ihop den här bilden. Och man behöver inte de här obskyra förklaringsmodellerna. Som alltid bygger på att det är en okänd entitet som man inte vet vilka deltagare som ingår i. Och det finns någon internetlista på att det är de här är det liksom. Och de människorna kan man knappt någonting om. Jag menar, det är ju som är helt otroligt att sitta och titta på de där argumenten. Alltså det, ja, det är bara som det är faktiskt. Jaha. Och regeringen öppnar för en svensk vaccinfabrik. Ja, någonstans måste man ju ställa frågan så här. Hur kommer det sig att, så att säga, det som borde vara, alltså man kan ju säga så här, den här vaccinfabriken skulle ju, ja, vad ska man säga? Om nu det finns en hotbild då eller så att säga, av biologisk krigföring. Jag menar, varför har inte man inom Försvarsmakten, så att säga? Nu har vi ju i och för sig det här centrumet uppe i Umeå där ja, naturligtvis inte bara det, utan ett militärt centrum för det här då, CBRN heter det då. Och ja, det är ju liksom en sak då sådär, men i rimlighetens namn borde väl ändå samhället hålla en viss beredskap i den meningen. Alltså det måste finnas spetsforskning, såklart. Ja, men den borde ju vara liksom, ja, kanske inte fullt så vinstmaximerat orienterad då, eller vad man säger. Den borde inte vara så orienterad mot vinstmaximering kanske. Det är kanske en dum grej alltså. Men å andra sidan har man en försvarsmakt som sitter i knät på och som man inte vet. Eller så att säga, ett militärindustriellt komplex som, ja, är vinstmaximerande, som man inte vet vad de håller på med i andra ändan. Och vad säljer de ut det här av oss, eller för oss då? Eller vet vi att de håller på det här? För är det så att de är så lojala så de tänker först och främst på oss, och sen har de någonting de kunde tjäna jättemycket pengar på någon annanstans, och då skulle de inte sälja det dit liksom. Jaha, hur är det där egentligen? Alltså det börjar bli dags nu här. Det räcker inte med det här med pengarna, man måste se det lite vidare nu. Här. Och det är uppenbart att en del saker måste vara förbehållet samhället. Fall inte det här ska spåra ur och samhället ska hamna i en form av gisslansituation. Sådär. Det är så det är. Och när regeringen öppnar för svensk vaccinfabrik så undrar jag naturligtvis, det har funnits en förut, och det är väl kanske ingen dum idé att tänka på det där, att det måste finnas forskning i statlig regi. Det måste vara så. Och ja,
det är väl inte, det kommer inte att bli helt sådär dött och ingen gör någonting. Sådär. Och stor sorg, säger Göran Persson, kring det som händer i Malmö. Och tycker då att det är helt okej att skriva krossa kapitalismen, men man får inte skrika krossa sionismen. Och man kan väl säga att ismer är ismer och tankefoster för att kontrollera människor och att partisera då. Och det här är otroligt märklig situation alltså, nu när vi har kommit så här långt. De flesta börjar ju fatta liksom, är det, om det här ändå är korrumperat och så in i helvete som det är, vad kan möjligen vara syftet med den typen av verksamheter alltså? Jag menar, korruption skiter väl fullkomligt i den typen av trams. Den bygger på egen nytta. Och den tar sig över gränserna mellan de där polariseringskulisserna, det är helt säkert. Den vandrar fritt däremellan. Och här i Sverige strövar ju nu korruptionen ganska obehindrat här och var, som det syns. Och den bästa ismen, vilken är det? Det finns väl ingen sån, antar jag, utan individen är vad den är. Och vad har då, ja, Pigs och Bay skriver en Bay och Pigs, men det, ja, så det var ett skämt alltså. Ja. Och Estonia för gemensam nämnare, och den uppenbara gemensamma nämnaren i så mått, och det har med kalla kriget att göra. Och i Estonias fall är det då alltså den här signal- eller telekommunikationsutrustningen som Ericsson har varit där och hämta. Och som generaldirektören för Tullverket ringde ner till Värtahamnen och sa att den där skulle de släppa igenom utan några vidare frågor. Och det här blev ju lite så här palaver då i Uppdrag granskning, och det var väl så att säga en skademinimeringsinsats man gjorde i den delen, och det är ju uppenbart att det var så, därför att tydligen har då det här skrovet så många fler hål i sig nu helt plötsligt, ja, som av någon anledning. Så inte ens förutsättningarna för den grundläggande diskussionen som har varit riktiga. Och då kan vi ju bara föreställa oss, det kan ju finnas fler saker som vi inte heller visste om. Man kan nästan vara helt säker på att det gör det, faktiskt. Hur mycket som helst, men det där ska redas ut, och där upp ur de hålen kommer det komma fram en massa saker. Jaha, Stefan Löfven, han är naturligtvis hussetrogen och hävdar att hävt patentskydd ändrar inget då. Men ja, han kritiserar Joe Biden. Och det är ju lite speciellt, ska man säga så här. Det är ju möjligt att Joe Biden inte tycker det är skitbra, faktiskt. Det är ju ett anslag i alla fall. Uppenbarligen så, det är ju som så. Det finns ju utrymme här nu för någonting, en utvecklingsriktning. Och ja, de här gamla lojaliteterna, de är som bortblåsta när egennyttan ska triumfera. Då är det ju vad det är. Och det är ingen snack om vem som styr Stefan Löfven i och för sig, så ja, behöver liksom inte utveckla det kanske. Nej, men det kommer lite värre sen då i den här menen, eller i den här delen då. Och, men vi hoppar över Maricopa igen då, och ja, de hade då krismöte här i förrgår, och ja, det i stora drag är det ju så här då i det där just nu. Då, så här, om Maricopa bevisar fusk då, så bör Trump tekniskt tillåtas väcka talan i en rättegång i avsikt att ogiltigt förklara valresultatet i Maricopa-länet, och lyckas med det så tar han hela Arizona då tekniskt sett. Och ja, och då inträffar det här i fler stater, och det gör det ju då naturligtvis. Så ja, det är möjligt att han har vunnit tillräckligt med valröster för att vara vinnare. Men ja, och de har redan konstitutionellt bekräftat Biden som president. Så finns det då en potential för att gå in i en konstitutionell kris då, där högsta domstolen skulle behöva granska bevis och presidera. Då vad högsta domstolen slutligen beslutar att göra ett sånt scenario är någons bästa gissning. Men man ska då inte bli förvånad om ordet motstridig är deras svar. Och det är naturligtvis förberett för det, allt det här. Det är liksom ingen som har suttit och ritat och gissat och sprungit bara här. Det här ska gå dit det ska, och det ska skapa den optik som krävs för att nå de effekter som eftersträvas med den här folkbildningen. Det är det som är grejen här nu.
Och man har alltså hållit ett nödmöte om den här oförmågan att tillhandahålla routrar och lösenord till revisorerna då för, som håller på med den här revisionen nu. Och det är ju som det är. Det har man erkänt att man inte gör det. Alltså. Det har varit på entreprenad helt enkelt. Jaha. Och så tråkigt. Har det varit det på fler ställen kanske? Ja, rekord på bostadsmarknaden. Högsta siffran vi någonsin har noterat. Ja, vad ska man säga? Och det här är ohållbart, säger någon som är expert. Och det ska vi inte glömma. Det ska vi inte glömma. Det är jättebra. Faktiskt, det är the sky is the limit alltså, faktiskt, och det är ju som sagt, det börjar bli hur löjligt som helst det här och ingenting annat snart. Och EU-kommissionen förlänger inte kontraktet med AstraZeneca. Det är en succé för Investor med andra ord igen då. Det kommer mycket sånt här vad det lider, och storförlust för primägaren fick gå in med stort kapital till skott och som sagt Al-Amoudi eller Al-Amoudi får nog ses som en av planetens största investormarionetter. För vidare bildning i saken så söker ni på namnet i sökerutan på bloggen alltså. Och ja, vad fan ska man säga? Det är, ja, jävla teater är det. Men meningen är då att folk ska förstå vad det här är för någonting. Och det är ju så att säga viktigt. Det är det allting går ut på, för utan att människor förstår det här så kommer det inte bli någon förändring överhuvudtaget. Nu kan man ju säga att det här är kanske lite mycket för de gemene man att ta tag i, men i alla fall vi får väl hoppas att så många i alla fall som möjligt hänger med det. Och för att dra oss tillbaka till dåtiden då, och utrikesminister Carl Bildt då, som var på den tiden, han beskriver Saudiarabien som ett familjeföretag och vill att Sverige ska fortsätta att sälja vapen till diktaturen, det skriver Dagens Industri. Och börsbolaget Saab AB har genom dotterbolag sålt vapensystem till Saudiarabien, medan handelsminister Eva Björling hänvisar till att ärendet ligger på Carl Bildts skrivbord, hänvisar utrikesministern vidare till ISP då, Institut för strategiska produkter alltså, eller myndigheten för strategiska produkter. Och han deklarerar att han inte ser något generellt problem med vapenexporten till regimen i Riyadh. Snarare ser han det positivt, och han skulle inte själv ha stoppat affären om han kände till den. Och det är inte så att världen saknar pansar eller PV-robotar. Alltså, hade läget för mänskliga rättigheter varit bättre för att de köpte franska istället, frågar han då på ett Carl Bildtskt vis. Och ja, det där tycker han nog inte var så bra att säga idag kanske. När det gäller Saudiarabien så är ju alltså de det enda land i världen som inte behöver registrera sitt innehav av amerikanska statsobligationer, och där har man alltså kanske jordens genom tiderna största sedelpress därför. Och den håller naturligtvis det militärindustriella komplexet under armarna big time. Saudiarabien är alltså inte någon liten köpare av det militärindustriella komplexets produkter. Det ska man inte tro. Det är naivt och vad ska vi säga? Carl Bildt är Carl Bildt, och det är väl kanske inget heller som man behöver utmyckla så mycket längre i de här sammanhangen. De flesta börjar ju förstå vad det är för någonting. I frågan om det här med förintelsen och andra världskriget så har ju naturligtvis det här historieskrivningen blivit någonting som har utnyttjat och exploateras av givna intressen, och det här blir ju helt skevt med tiden naturligtvis. Så, och det blir ju bara eskalerande, det som, som vore ränta liksom på ovanpå det. Så, och det här måste redas ut, och det är naturligtvis speciellt de här länderna som har blivit utnyttjade under lång tid av de här kolonialväldesintressena. De är naturligtvis engagerade eller extra angelägna att det här blir någonting annat än vad det har varit. Och Putin säger då i samband med de här grejerna då att det ska inte vara någon förlåtelse för de som så att säga odlar aggressiva planer. På tal om Carl Bildt och Navalny då. Kanske. Det är ju lite sådär. Ska man tänka på. I så att säga klimatsekten så har de ju
ganska så mycket att säga om koldioxid. De har lite mindre att säga om att torskbeståndet i Kattegat har kollapsat, och det kan man ju faktiskt tycka är lite speciellt, och man ska väl kanske tänka lite på att även om de kallar sig för miljörörelsen så är det bara klimat de diskuterar. Och de skiter höger fan i allt vad djur och natur heter då. Det är de inget, alltså vindsnurren är jättebra, sen kan det dö hur mycket kungsörn som helst. Det skiter de i helt enkelt. Och det där är ju någonting oerhört märkligt, eller inte något märkligt alls helt enkelt. Det är bara patetiskt. Ja, vi kan konstatera att i USA så hade man just nu en boxningsmatch med 73 126 åskådare. Ja, det var ju trevligt. Det är inte som i Sverige. Andra länder, de bryr sig inte så mycket om det där längre. De kör på. Och ja, vi har väl någonstans det här med vår del i kolonialväldeshistorierna att ta tag i. Så är det ju också. Och ja, det är ju konstigt att vi alltid finns i anslutning till narkotikaaffärer, spionaffärer, smugglingsaffärer, all transitverksamhet som finns i princip. Det är ju jävligt konstigt. Det är som vore det ett mönster faktiskt. Som sagt, kritiken mot Sveriges Radio växer. Agrell kräver utredning. Och jaha, de man är ju så rädd för den här muslimska fundamentalismen, eller om man ska kalla det för sunnisekterist, extremism och så vidare. Agrell och Ranstorp alltså i då Svenska Dagbladet, det är ju faktiskt jättefantastiskt. Det måste man ju säga. Och har verkligen inte Sverige och inte minst Eriksson då varit med och odlat den här typen av terrorism i bakgrunden? Är det så? Ja, jag vet inte. De gör som de gör, Agrell och Ranstorp nu, och det gör ju tydligen Säpo också. Således SvD har sökt Säpo som avböjer att kommentera ärendet. Det är för optikens skull och ingenting annat. När Koisenantwell, höll jag på att säga, Koisenkantwell, skriver att alla myndigheter ska veta allt om dig och avslutar då artikeln med att de människor i allmänhet förstod sig på det här, då var han inte helt säker på att de skulle tycka det var så där skitbra. Han har ju så att säga bytt tonläge rätt dramatiskt i det här. Och det är väl inte så att han skrattar hela tiden då i det sammanhanget. Men han gör det i alla fall, för han måste. I Kalmar på P4 där så meddelar man att Lettlandtrafiken upphör. I någon mån så verkar det som att den skulle man kunna... Ja, ursäkta. Den skulle man kunna... tänka sig faktiskt att inte bara som Estonia alltså, utan Baltikum i övrigt skulle kunna vara någonting där, va? Nej. Det skulle kunna innehålla någonting, och någon har kommit på att ja, färjan mellan Västervik och Ventspils slutar snart alltså. Aha. Ja, vad har man kört där egentligen? Vet man det? Vet någon annan det kanske? Är det någon som haft koll på det kanske? Vad är det som har rört sig där? Och sen kan man ju tänka sig så här då, att det kommer ju parallellt då i de här sammanhangen, så visar det sig då att polisen gör en utredning och visar att det rör sig en hel del, ja, droger och så över gränserna. Och den typen av omfattning som man beskriver då, det är ju ingenting som gör sig bara så där alltså. Det är ju lite konstigt. Ja, i komedisammanhang så ser vi då att Navalnys läkare är spårlöst försvunnen, och det kan man väl tycka det ena och det andra om. Man kan ju tänka sig också så här att han är utsatt för någon form av hotbild och han faktiskt sätter sig i säkerhet, så man ska väl inte ropa för högt än för länge, än så länge, om vad det här egentligen handlar om. Det är nog ingen bra grej. Och vi tog upp den här frågan igen då, alltså från 2011 delade vi en artikel, för vi gjorde det här enkla, vi tog Ericsson Syrien då, eller Syrien Ericsson, och så konstaterade vi då att Ericssons mobilteknik kan hjälpa Syriens regim alltså. Ja, eller också kunde ju faktiskt Ericssons mobilteknik
när allting var sönderbombat så fanns de där grejerna kvar fortfarande. De gick ju faktiskt att använda för andra också. Som till exempel IS. Och avlyssningen stod ju uppenbarligen den som stod, alltså så. De kunde ju avlyssna. Ja. Och hålla koll på sina egna då, IS alltså. För det var väl inte för att hjälpa Bashar al-Assad och Syriens befolkning gjorde det där. Även om de säger naturligtvis att det är så. Ja, ja, det blir bortom tramsigt helt enkelt. Och här kommer då, vad ska vi säga, det som är lite speciellt. Va? Det handlar om när Börjes brygga börjar byggas då. För att vara lite ordig där då. Och det är absolut inte koordinerat och myndigheterna inte stackel på. Så det här stacklet som inte finns är därför inte heller åtdraget. Och lalala, liksom. Ja, det är försök till sarkasmen alltså. Ägarna visste ingenting, men då visste de väl ändå vad man gjorde i Syrien då, alltså med det här. Det borde väl Eriksson ha vetat, va? Ja, så. Och Carl Bildt, han tyckte det var viktigt och så vidare, sådär. Ja, men ja, och det var väl inte att hjälpa Bashar al-Assad som de först främst var där med då. Nej, det var det nog inte, nej. Men det skedde i alla fall där då. Och runt 2014-2015 där då, och det är de här parallella sekvenserna då, eller delvis parallella då, med bland flera då, att Ryssland gick in i Syrien, det är Brexit, det är Sverker Martin Löv då i SCA-affären, och ja, det här, och så har vi då hon Tossan där, vad heter hon, Gulnara Karimova också, sådär, och det är ju lite sådär grejer som sitter ihop då ordentligt. Gunnar Karimova-grejen, det är ju det här med att svensk lagstiftning gör gällande, de kan ju muta hur mycket de vill, va, i olika länder, och det kanske inte blir sådär skitbra då liksom, men det måste ju ändå varit så att Investor måste ju haft koll på när Ryssland gick in i Syrien, så där, så kan det ju ha varit alltså, och då var ju, ja, de var ju redan där i Syrien då. Och sen stängde de kontoret, men alltså, så att säga, hårdvaran, det var inte så att Ericsson-personalen åkte ut och plockade ner hårdvaran och sådär, om vi säger som så. Så ja, den var ju kvar och verkar inte ha tappat så mycket funktion då i alla fall. Och ja, det är ju frågan om det kommer fram då här nu, och det kommer ju fram här nu att det blir åtal då från svenska åklagare då mot Ericsson-cheferna. Och det här går ju bak lång tid då. Och då måste man tänka sig, hur lång tid går det här bak då? Det är ju den här SEC IRS-härvan då, som man har gjort den här, så att säga, överenskommelsen med i slutet på 2019, eller 2019. Och det är ju liksom en, ja, lite speciell grej. Man, som vi sa tidigare, de har gjort den här utredningen sedan lång tid alltså. Och om det nu blir då åtal här nu då, är det rimligt då att ett sånt här företag faktiskt tillåts utgöra ett nationellt amerikanskt säkerhetsintresse? Det kommer man ju faktiskt inte, och med bästa vilja i världen, kunna säga att det är det. Det är helt säkert så alltså. Och då kommer vi ju in på Stefan Löfven och hans, det här vaccinuttalandet. Det här kommer spela ingen roll alltså, om Biden här. Det där är bara skit alltså. Han näpsar liksom, han lägger upp bollen alltså. Han vill ha en smäll alltså, okej. Okay. Ja. Och nu kommer det här med åtalet på Ericsson också. Ja. Men, och Joe Biden är då administrativ företrädare där. Och gör alla andra dåliga grejer för den djupa staten. Vad skulle han kunna tänka sitta på den här gången då? Den där uppkäftiga jävla svetsaren. Han kom för all sympati för att bara tvärnita honom och hans land. All amerikansk sympati alltså. Ja, och sedan april 2019 pågår en svensk brottsutredning vid Riksenheten mot korruption, och den är uppdelad på två spår. Alltså det första spåret rör händelser i afrikanska Djibouti 11-12 då. Och det här är ju speciellt då med, ja, så att säga, då har de varit där och mutat också. Och ja,
Ett 20-tal förhör har hållits och utredningar svällt till och innehåller tusentals sidor enligt kammarklagaren där då. Och nu är ni på slut. Vi delar ju ett antal Ericsson-anställda misstanke om brott och det är män och fler än två. Och de har mutat afrikanska statstjänstemän med totalt cirka 20 miljoner kronor för att vinna ett kontrakt. Och återigen, där har vi den här problembilden med Gulnara Karimova. Alltså hon var inte mutbar. Och med ganska stor visshet kan man säga så här att om de här inte har bytt helt, alltså beteendemönster, så kommer man att träffa på exakt samma pryl igen. Alltså. De är inte så hjärndöda så de mutar de här statstjänstemännen rakt av på det viset. Det kommer inte, alltså så går det inte till. Alltså. Det var ju trots allt en bulvan inblandad i de här sammanhangen med Gulnara Karimova också. Så det, man känner till metoderna, alltså det gör man ju. Och man vet hur man måste ha upplägget för att inte torska. Så, men då är det ju här återigen, då handlar det om Robert O'Brien och vad han säger. Det handlar om det svenska rättssystemet. Kan det internationella samfundet ha en sån här jävla dårpippig verkstad som håller på det här viset? Och det är ju föga trovärdigt helt enkelt. Och sen kommer ju då en intressant del här att ja, samtidigt tickar klockan, alltså de misstänkta mutbrotten i Djibouti begicks för över 10 år sedan och de kommer snart att preskriberas. Jag räknar med att ta beslut i åtalsfrågan i månadsskiftet maj-juni, säger Mats Johansson. Men det här är inte alls koordinerat med avseende på de geopolitiska utvecklingsförloppen i övrigt. Inte alls, det bara blev så. Och det handlar bara om Ericsson. Men i ren slump alltså. Jaha. Ja, det ser man. Det ser man. Och, men är det verkligen lämpligt då till exempel för den amerikanska statsförvaltningen att hålla på med den typen av bolag som håller på med den typen av hantering? Är inte det någonting som sätter Amerikas förenta stater i någon form av risk? Är det verkligen inte så? Om de är då liksom villiga att hålla på så där. Det känns ändå som att det skulle kunna vara lite tokigt. Och jaha, men han är i alla fall, faktum är att förundersökningen fortfarande pågår. Vi har kommit så här långt i processen innebär att jag fortfarande anser att det har begåtts brott. Så mycket kan han säga i alla fall. Och maxstraffet för grovt mutbrott är fängelse till sex år. Och man kan ju tänka sig då att det man gör nu från åklagarsidans sida, det är att försöka hitta på ett sätt där man faktiskt enligt svensk rätt kan fälla de här människorna. För att lyckas man inte med det, då kommer man få ett jävla problem. Det är helt säkert. Och då kan det gå riktigt, riktigt, riktigt fort och bli riktigt, riktigt otrevligt. Svenska jurister har som sagt visat på ett, ja, mannamod av mycket speciell karaktär alltså. Det får man säga, verkligen alltså. Som bolag alltså Ericsson redan tidigare erkänt att man brutit mot amerikanska korruptionslagar, bland annat i just Djibouti. Det ledde till en uppmärksammad förlikning med amerikanska myndigheter i december 2019. Och ja, vad ska vi säga? 10 november var det egentligen, men okej, vi säger december då. Men i alla fall, Ericsson dömdes till ett historiskt bötesbelopp på 10 miljarder kronor som har betalats och dessutom att amerikanska justitiedepartementet skulle ha insyn i all Ericssons verksamhet under 3 år. Och det är väl den stora delen. Och ja, nu handlar den svenska brottsutredningen om att ställa enskilda för detta anställda till svars. Och det kan ju kanske bli lite knöligt, men det är som sagt upp till det svenska rättssystemet att visa sin duglighet i så mått. Och ja, det är ju svårt att säga vad som är bästa utfallet av det här, men det kommer att bli bättre i alla fall än vad det är nu. Det är alldeles, alldeles säkert. Det är alldeles, alldeles säkert, ja. Och ja, men i Kina då så kommer säkert inte in i den ekvationen eftersom de inte har några problem alls med de fåtal svenskar och så vidare där. Men det andra spåret i muttalandet rör alltså Kina då, och det är mer spektakulär och mycket mer pengar naturligtvis, så 1,5 miljard. Och enligt kammaråklagare Leif Götzler som leder den här brottsutredningen
Och telekomjättens högsta chefer i Kina eskorterades ut från företagskontor i Hongkong av en intern revisor då, och ja, det var omfattande korruption här och det är man inne i ett intensivt skede, men det är ju som sagt, det här är ju en förhandling som pågår med Kina samtidigt. Vad ska man göra med det här bolaget nu då? Hur har de hållit på här egentligen? Vad har de gjort med mot Kina? Och så att säga, de har ju så att säga bollat det här fram och tillbaka. De har alltså snott i materialrättsliga tillgångar så in i helvete överallt. Ja. Och sen har de haft det här som handelsvara. Och sen har de gjort produkter som de har sålt. Och sen har de då läckt de här grejerna till motståndarsidan. Och då har de tvungna att skaffa bättre och så vidare. Det är glasmästarens barn gånger 1000 liksom. Och ja... SVT har sökt Ericsson för en kommentar under pågående brottsutredningen, och Ericsson samarbetar med myndigheterna gällande förundersökningen men avstår från att kommentera ytterligare då det är en pågående process, svarar pressavdelningen. Och här har vi det då i stora drag. Vi kan se det rakt framför, optiken är klar. Så där, det är liksom ingenting att be för längre. Vi vet vilka som gjorde vad, under vilka tider, hur det här har utvecklat sig. I senare delar av förloppen i respektive perspektiv eller senare sekvenser. Det finns inte mycket kvar att säga i de här delarna egentligen. Det är öppet så. Och ja, det blir väldigt speciellt då när de här arbetsförmedlingsmupparna håller på. Det är ett skuldmättat system, varken mer eller mindre. Och sen kan de hålla på och tjattra om arbeten hit eller dit bäst fan de vill. Det är fortfarande så att den produktiva nyttan, eller vad ska man säga, realvärdeförädlingen i realekonomin är vad som ska försörja den här räntekostnadstillväxten likviditetsmässigt, och då vill det fan till att man kan trolla med knäna för att hålla det här vid liv många minuter till. Det är så det är. Ja, vi kan väl säga någonting om att hela världen firar segern över Nazityskland och i Sverige är det helt tyst. Och det kanske man kan förklara på följande vis då när det gäller andra världskriget. Att under andra världskriget så arbetade då bröderna Wallenberg för den svenska regeringen då. De så att säga skötte all utrikespolitik. De ingick alltså i de handelsdelegationer som förhandlade om Sveriges handelsavtal mellan krigförande makter. Jakob och med tyskarna då och Marcus, alltså häradshövdingen då, mer om allierade. Beroende på vem som skildrar vad som tilldrog sig under kriget då, så utmålades de antingen som hjältar eller som högst tvivelaktiga profitörer på det här kriget alltså. Ja. Och de tjänade mest på kriget av alla privatpersoner faktiskt på jorden, sägs det till och med. Sådär, men det kan ju vara det ena eller andra i alla fall då, kan vi säga. Ja, och de anses officiellt med sina kontakter och sin så omvittnande förhandlingsskicklighet, utpressningen alltså, och muterna. Det är ju den vi alltid handlar om. Alltså, har bidragit till Sveriges tryggade försörjning inom situationstecken under kriget. Som dessutom förmedlar ju Jakob värdefulla uppgifter om Nazityskland till regeringen då. Och det här jävla spelet som de höll på med på Särö, och att man visste om den här Barbarossa-offensiven innan tyskarna visste om den ungefär, och så sa någonting om vem som hade insyn i vems underrättelsetjänst och inte, och det här följs vidare upp med Reinhard Gehlen och de här grejerna som vi går igenom på den här föreläsningen om framväxten av den internationella den djupa staten och militärindustriella komplexet och så vidare. Hur som helst, samtidigt utnämndes också Jakob Wallenberg 1941 till Hitler och kommendör av tyska örnens förtjänst tjänstorder som gavs utlänningar som har gjort Tredje riket synnerligen stora tjänster, ungefär som han Ford. Ja, Hitler hade en slags judeplan alltså, som kritiseras då i de här ja, nationella sammanhangen då, eller rättare sagt det hyllade, den här judeplanen hyllades av Aftonbladet då, och man kan ju säga så här, Hitler hade en slags judeplan som ledde fram till Havara Agreement så mycket, och så, ja. Och 1933, alltså när ariseringsprocessen började, och vad gick den planen ut på för någonting egentligen? Och det är vi tillbaka till det här igen, som vi sa från början när det gällde då Saudi, det är samma sak. Det var skapandet av staten Israel som är strategiskt lås för
ja, naturresurser, eller strategiska naturresurser från Afrika upp till Eurasiska kontinenten. Det börjar bli kännas som jag berättar det här någon gång faktiskt. Men vi kör igen. Efter kriget har det framkommit att bröderna Wallenberg, när de svenska som svenska regeringsrepresentanter kunde resa fritt, samtidigt skötte sina egna affärer häpnadsväckande, kom det fram alltså. Ja. Och att de i handelsavtal som förhandlades fram hade milt uttryckt egna starka intressen. Kanske var det de som var ledande faktiskt. Sådär, det kan ju ha varit det. Ja. Det rördes ju inte endast ofta om svenska företag som skulle leverera. Företag som låg inom Wallenbergsfären. 45 satt då Marcus Wallenberg i styrelsen för 33 svenska bolag, medan Jakob satt i styrelsen för 23. Det har också framkommit att de under kriget bulvanägde tyska företag och att de handlade med tyskarnas stulna värdepapper. Det är inte det enda naturligtvis, utan det är det här med guldet i Riksbanken, och det är det här till exempel med statsoffentliga utredningen 1999:20 sidan 194-197 om förvärvet av Varborgbanken, och att man äger då aktier i en stor omfattning i moderbolaget IG Farben. Och så var det med den saken. Efter andra världskriget så spärrade amerikanerna alla Wallenbergarnas tillgångar i USA, och de var på vippen att bli svartlistade. Och det är ju så att det här kommer familjen Dahl in i bilden, och Dahl var ju försvarare för de här då. Och varför var det så viktigt? Jo, det här var ju så här att annars hade ju det amerikanska etablissemanget hade ju åkt åt helvete om man hade sänkt Wallenberg. Så enkelt var det. De satt alldeles för djup i det här Ford-gänget alltså. Och det var bara så. Och ja... Varför de inte blev svartlistade alltså, det tillhör det historiska dunklet brukar man säga då. Och ja, många anser därför PK-mässigt då att Wallenbergarna lovar amerikanerna stå på deras sida i det begynnande kalla kriget. Ja, hur de nu tänkte sig då, visste de det att det skulle bli det då? Ja, ja, som arrangerades av. Återigen liksom. Och på alla sätt försvåra krediter och export till Sovjetunionen. Ja visst, de här alltså som hyrde ut Villa Kassman och så vidare och så vidare. Ja, ja, men visst. Säkert. Ja, Sovjetunionen utbytte mot honom och slapp den här svartlistningen. Tage Erlander tog givetvis upp det här påpassligt då i sina memoarer. Och den här Gunnar Adler Karlsson till och med hävdar det här rakt ut. Alltså. Ja, och vad händer då om det visar sig att Estonia innehåller en massa korrumperad, eller innehöll en massa korrumperad ja, telekomutrustning, militär telekomutrustning som innebar att någon har lyssnat på Sovjetunionen under hela resans gång. Vad skulle det innebära? Ja, det innebär att hela kalla kriget var en bluff. En ren jävla teater för att hålla igång det militärindustriella komplexet. Och det kan man ju tycka, det kan ju bli lite förärligt då. Lite grann så där, i alla fall. Det blir ju lite trist stämning förmodligen på sina håll. Vad Stalin tyckte och tänkte i den här saken, det har nog en betydelse i alla fall, och vi känner nog att Raoul Wallenbergs kommande eftermäle kommer att få vissa revideringar, om vi vill vara lite vänliga säger vi så faktiskt. Sådär. Ja, det blir ju en hel del sånt här som man måste försöka komma ihåg, och nu konstaterar man då att Navalny börjar helt plötsligt att vara lite mindre populär i ja, så här, regimens statstelevision här hemma i landet, och ja, han är ja, en riktig marionettfigur och inga annat, och han har väl också börjat märka att det här med husses stöd på sikt nu här, det är vad det är, och det är värt vad det är värt, och ja, han tänker ju inte ja, offra nacken för någon naturligtvis. Och ja, det är väl tonvis med narkotika in i Sverige som sagt, och stor kartläggning av grovt kriminella, och det är så institutionaliserat som det bara går naturligtvis, och det går ut på att kontrollera och upprätthålla de här flödena, och ja, även statliga och kommunala tjänstemän finns alltså i materialet helt naturligt då, och det är allvarligt, och därför är det oerhört viktigt att både offentlig förvaltning och den privata sektorn arbetar med att öka kunskapen och höja säkerheten, säger Linda Håstaf som är då chef för NOA. Och då kan man ju lite stilla undra så här, men nu är inte jag, eller vi kanske inte är säkra riktigt på om det här med de här enskilda företagen då, som de främsta företagen i det här landet, om de verkligen är att lita på i de sammanhangen. Det förefaller närmast som att de
ja, systematiskt ägnar sig åt den typen av verksamhet som NOA-verksamheten motverkar, eller säger sig motverka, känns det ju snarare som man skulle vilja uttrycka det som, eftersom det ändå fortgått under så lång tid. Det känns väl lite åt det hållet, va? Eller? Jo, men det tror jag. Faktiskt. Det är allt annat än bra och det är jävligt patetiskt. Mer patetiskt är det att strålningen ökar i Tjernobyl. Det är ju faktiskt väldigt patetiskt, konstigt. Ja, det här med vad är det här egentligen och hur vet vi att det här är så farligt? Ja, hur vet vi det? Ja, vi vet ju att det är farligt med atombomber, för det har ju vi sett alltså. Det har ju alla hört talas om hur det gick till i Hiroshima och Nagasaki. Mm. Så är det ju. Och det är de enda två uranbomber som har smälts överhuvudtaget. Sen har det varit vätebomber sedan dess, och då är det inte så mycket radioaktivitet i alla fall, det är helt säkert. Hur är det med den där radioaktiviteten egentligen? Vet vi det? Vi kan ju säga så här. Ja, där hade ju i alla fall oljeindustrin tur då, att det, som inte eller så att säga, kärnkraften kunde bli någon grej, för det var så extremt farligt då med det här avfallet. Så då är det ju liksom som det är. Ja. Mm. Man skulle nästan kunna säga att om man hade kärnkraft skulle bensinen bli billigare. Det kanske skulle få en annan girig svensk att tänka efter lite. Sådär. Mm. Faktiskt. Och ja, ledaren Aung San Suu Kyi anklagas för bland annat olaglig import av radiokommunikation. Vilken jävla tillfällighet alltså. Ja, det är Myanmar och hon måste ha haft walkie-talkies som hon har saknat tillstånd för då, eller oj, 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 det låter inget vidare, nej, det kan man ju säga. Och jag vet inte vad vi ska egentligen säga om det där mer än att vi lär få se en fortsättning på alla de här grejerna, och nu som ni märker så blir det ju rätt mycket navelskådning, alltså vi... Ni har perspektiven själva, nu gäller det bara att ni fyller de här perspektiven med tillräckliga kopplingar i sekvenserna. För ni kan titta vad Carl Bildt sa 2011, ni kan titta när Syrienkriget började, ni kan titta när den här arabiska våren och ISIS frammarsch. Och vad har hänt då med kommunikationsdelarna i telekominfrastrukturdelarna i de länderna till exempel. Ni kan titta på de här muthärvorna och så vidare. Vad har hänt samtidigt i de här länderna? Det är liksom inte så att ja, SEC och alltså Security Exchange Committee eller Commission och amerikanska skattemyndigheten IRS har missat det här. Det är inte så. Att det här sker, det här utredningsarbetet, det däremot, det börjar på sekunden efter Donald Trump har tillträtt. Men den planen är ju redan klar. Den är ju klar sedan länge, för många år innan. Men någonstans där runt 14-15 så blir alltså kärnan i den djupa staten på Arsenalsgatan. Då blir de medvetna om att nu är det färdighaft. Så. Det är vad som händer. Och ja, med det så får vi väl tacka för dagens lilla övning som inte blev så liten. Och sen får vi hoppas att vi hörs på onsdag och hörs, händer inte något väldigt dramatiskt. Men nu är det ju så, alltså, nu är det ju, ja, det blir inte, det blir bara mer och mer tydligt nu. Ni kommer bara se mer och mer hur det här sitter ihop. Och nu handlar det bara om att få andra att se detsamma hela tiden i de här sammanhangen. Det är vad det går ut på nu. Och tack för att ni hjälper till. Sprida och dela den här typen av klipp på den här kanalen. Och se till att fler tittar på den här kanalen. Och ja, vi ska berätta det så småningom med sidstatistiken. Det där är liksom, det där är
komiskt. Men tillväxten är bra i alla fall, fast det inte ser ut som att det ser ut som att den står still så där, men det gör den inte. Så det. Men det är något speciellt som YouTube håller på med, och vi vet inte riktigt hur vi ska förhålla oss till det. Det är kanske meningen att vi inte ska förhålla oss. Vi är inte riktigt säkra på det. Men i alla fall, det är uppenbart att det är många människor som följer det vi gör, och det sker även internationellt. Så mycket är vi helt säkra på i alla fall. Och ja, det vet vi ju sedan långt tidigare. Och ja, vi är tacksamma för det ni gör. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för ja, att ni fördjupar er ordentligt alltså, och sprider det vidare. Och ser till att människor faktiskt försöker öppna ögonen åt rätt håll. För tillsammans så kommer vi hantera det här. De andra har ingen chans, därför de försöker inte ens. De håller på med något annat, oklart vad. Men vi ger ett stalltips, det handlar om egen nytta. Och med det så önskar jag er en trevlig måndagkväll. Så hörs vi på onsdag, okej. Hej!